Säga Svärpodden med mig, Ali Gorgi. Mina damer och herrar, varmt välkomna ska ni vara till Säga Svärpodden. Idag har vi ännu ett true crime avsnitt och det här är ett fall som en hel del av er har efterfrågat att vi ska ta upp, och självklart ställer vi såklart upp på det, och vi har gått igenom fallet i ganska djup detalj och ska dela med oss om det fallet till er och hur grovt och illa och häpnadsväckande fall det här egentligen är. Ja. Hallå Loa, välkommen. Hej Ali. Hur mår du? Jag mår jättebra, hur mår du? Det är bra. Vad tycker du om det här fallet som vi har gått igenom och ska berätta till lyssnarna om? Alltså, jag har gråtit, alltså på riktigt, för att jag hade glömt hur fruktansvärt det här fallet är. Mm. Och när jag alltså så här läste om all tortyr den här lilla 10-åriga pojken blev utsatt för, alltså jävlar. Mm, det är hemskt, verkligen. Fruktansvärt. Men Loa, vill du berätta, vad hände egentligen? Det här är ju Bobby som det handlar om. Precis. Vi kanske inte har berättat det, men det är Bobby-fallet och det är många som har frågat om det. Och det här skedde ju i västkusten, vad säger man? Göteborg och någonstans omkring. Ja, precis. Den 29 januari 2006. Bäckebols parkering är full utav bilar. Och in i det varma köpcentret så är det massa människor som går mellan de olika butikerna för att handla som vilken söndag som helst. Mm. Alltså det var en vanlig söndag, vanliga människor, det var inget konstigt. Däremot var det ju ingen som visste då att den här söndagen skulle inte bli som någon annan. Det är då en bil som kör in och parkerar utanför Bäckebol. I bilen sitter ett par och deras 10-åriga son och styvson. Så att det är mamman och styvpappan. Den 10-åriga pojken får sitta kvar i bilen medan paret snabbt går in. Eller de har bråttom, de måste gå in och köpa en bukett med blommor till pojkens mormor som bor i Kungälv. Så de var liksom på väg till Kungälv. Min hemstad. Och paret är hemmahörande i småländska tätorten Eksjö. Och de var ju då på väg till Kungälv för att träffa pojkens mormor. Och jag antar att så här, den här pojken hade ju ännu inte fått sina julklappar. Mm. Det här var ju liksom alltså, strax efter jul. Mm. Han var säkert jättetaggad. Så här, mormor har massa leksaker. Precis. Alltså det var ju bara ett barn. Mm. Klockan 16.47 så ringer en man in till SOS. Mm. Vi kanske kan ta och lyssna på det. Mm. Lyssna, jag ska visa också. Nej, vi kan lyssna. Det räcker med att vi hör samtalet. Så medan vi förbereder samtalet, då är det en man som ringer och gör en anmälan egentligen. Ja, om en försvunnen liten pojke. Yes, låt oss lyssna på vad den här mannen sa. Så är det 2 intressant? Jag ringer från Bäckebol. Centrumet här. Ja. Jag har varit inne och handlat nu och när vi kommer ut bilen är grabben borta. Oj då. Jag springer och letar här nu, men fan. Inte här med mitt hjärna. Om du kan skicka hit så fort som möjligt. Ja, du ska få prata med polisens radio här om du dröjer kvar. Ja. Så han ringde in söndagen den 29 januari klockan 16.47 och gjorde det här larmsamtalet. Ja, mannen ville ju upprätta en anmälan då om en försvunnen pojke. Ganska direkt dras en alltså omfattande sökoperation igång. Och när de första poliserna på plats pratar med både mamman och styrpappan så slogs de av en känsla av att okej, någonting är fel. Det är någonting shady här. Mm. Det är någon som inte säger riktigt sanningen. Den bitande januarikylan till trots och det knarrandet som skosulorna gav ifrån sig på den snötäckta marken. Så den här känslan av att det är någonting som inte stämmer, den fick polisen att gräva mer i pappans eller styrpappans bakgrund, och vad de fick fram, det ändrade allt. Alltså allt vände upp och ner. Så pass? Ja. Wow, okej. Precis, för det var ju så att när polisen pratade med paret inför den här sökoperationen så delade polisen med sig om en känsla de fått av paret om att de var lite oberörda. Precis. Att de var lite obrydda.
Så det, ja. Det var väl det som kanske fick dem att så här, vi måste kolla, alltså göra en background check på de här precis. Två människorna. Och det var väl där de så här, är den här mannen, he's not looking good. När de såg hans bakgrund så fann de ganska skräckinjagande. Väldigt skräckinjagande. Delar i den historien precis. Som han delade med sig. Men vi kan berätta om dessa personer, vilka de här personerna ja. Var, alltså mamman och... Och sonen, vem sonen Bobby var och så vidare. Mamman, hon heter då Nina Eikie. Hon är född 1975. Hennes barndom beskrivs i ett avsnitt Uppdrag granskning från 2007. Att hon blivit mobbad i skolan och att hon kände sig ful och oälskad. Det är ganska tråkigt. Dessutom så drack Ninas pappa ganska mycket alkohol och misshandlade ofta hennes mamma. Väldigt tragiskt. Nina sägs ha byggt upp en psykisk mur för att skydda sig själv mot smärtan. Men att muren också stänger ut positiva saker som empati. Så att hon bara stängde av sina känslor helt enkelt. Men hur tror du att det är? Alltså att, kan man inte bara ha en mur mot dåliga känslor? Eller tror du att om man sätter upp en mur, då är den muren för allt? Jag tror det är väldigt individuellt det där. Ja. Att folk försöker hitta sätt att skydda sig själv på. Och när man, i hennes fall får jag känslan att hon ville bara stänga av känslor. Ja. Så det spelade nästan ingen roll om det var positiva eller negativa. Nej. Hon ville bara liksom undvika känslor. Mm. Och det här kom då från hennes barndom, och mobbingen och pappan. Mm. Så hon hade liksom med tiden fått och utvecklat en, alltså utvecklat, vad ska man säga, en känslostörning, så hon hade svårt att känna medlidande för andra med tiden. Damn. Ja, tack vare att hon har gått igenom det som hon gick igenom. Men i övrigt så beskrivs hon som blyg och avtrubbad. Det bekräftar återigen att hon inte känner så mycket känslor. Och hon har alltid haft svårt att säga nej. Hennes osäkerhet har i stunder resulterat i bekräftelsesökande beteende som tog sig uttryck genom tillfälliga relationer i sina tonår. Tyvärr. Jag tror många, alltså unga kvinnor kan relatera till det. Definitivt. Det här 100%. Är också någonting som hookup culture som vi levt i. Nu börjar vi gå ifrån det lite grann. Tidigare underlättare för oss. Att eftersom att vi har hookup culture så får vi ett falskt rus av självsäkerhet genom att träffa en ny och känna fina känslor med en ny människa. Men det är skadligt skulle jag säga. Hur som helst, vid 19 års ålder så får mamman Nina då reda på att hon är gravid. Och det här är ingenting hon hade planerat. Men trots det så väljer hon att behålla barnet då hon var rädd att hon kanske aldrig någonsin skulle bli gravid igen. Så hon valde att behålla barnet. Men förstår du den känslan som hon kände att så här, fan, jag kanske aldrig får barn igen? Ja, jag förstår det. Ja, jag gör inte. men om vi går tillbaka till det här med bekräftelsesökandet. Har du, alltså när du var yngre, upplevde du att du var som i relation till andra? Ja, jag har definitivt haft en osynd syn på relationer i mina yngre dagar. Mm. Och också haft en osynd syn på vad som gör eller ska ge en god självkänsla. Mm. Definitivt, jag har haft de inre problemen också. Mm. Men jag har insett de problemen och accepterat att jag har dem, vilket är ett första steg skulle jag säga. Ja. Och tagit avstånd från vissa beteenden och sådär. Så sen finns det alltid mer att jobba på i ens personliga utveckling. God knows that. Yes, men vill du berätta för oss lite, Loa, om vem var Bobby då? Vem var hennes son? Bobby. Alltså, så här, det blir för mig personligt. Han är född, alltså min storebror Pim, som har, alltså, också har autism och en utvecklingsstörning. De är lika gamla, eller de är födda samma år. Och sen när jag ser den här bilden på den här vackra lilla ungen, alltså han påminner så mycket om Pim och jag blir, alltså så här, det här är varför jag lipat så fucking mycket. Fan, ni är så, alltså man bara, så blir vi blommorna sitta. Alltså. Fan vad, okej, det blir mörkt tyvärr. När man ser den här bilden, det skär i ens hjärta verkligen. Det är, han föds då söndagen den 12 mars 1995. Efter ett akut kejsarsnitt är han ute. Han har kommit äntligen, liksom.
Bobby, han föds med gomspalt, vilket gjort att han inte, alltså att mamman inte kunde amma honom, alltså Nina. Mm. På internetmedicin, som är en källa till det här, så står det att barn med gomspalt kan inte åstadkomma ett undertryck i munhålan, varför amning oftast är omöjligt eller svårt att få att fungera, liksom matning med vanlig flaska. Mm. Så att det här med gomspalt, alltså det jag kan ju bara tänka mig så här, när du ammar ditt barn, tänk dig, ungen har legat i din mage i 9 månader, den kommer ut, det kanske blir en liten disconnect fast ändå en connection. Tänk då när du ammar barnet, då blir ni liksom i en symbios igen. Mm. Och att inte kunna göra det måste ju alltså så här påverka kanske babysen. Nej men alltså bandet. Mm, alltså det här moderliga. Närheten. Och, precis. Absolut, jag förstår. Och sin första tid i livet spenderade Bobby i en kuvös. Mm. En kuvös är en slags säng med väggar. Mm. Här har vi en bild på det. Mm. Och det är typ en inglasad, vad ska man säga, bädd. Madrass typ. Ja, precis. Fast med massa slangar, kablar, lite lufthål. Ja. Och det här är till för att skapa liksom en känsla för babysen, som att den är i sin mammas mage. Ja, precis. Samma fukt, samma temperatur. Exakt. Och samma luft. Ja, och alltså den här tiden som babysen behöver ligga, alltså typ för tidigt födda eller om... så här, jag tror att min bror fick ligga i en kuvös också. Mm. För att han drabbades ju av syrebrist, för han blev strypt av navelsträngen. Okay. Är det sant? Är det därför du är som du är, mannen? Minns du det? Days. Jag har för mig att det var så för mig. Att det var, eller min bror kanske var. Alltså, it makes sense. Alltså, allting faller på plats här nu. Alltså, wow. Ja. Men så Pim var ju dödfödd. Mm. Men de fick igång honom. Okay. Därav har han de hjärnskadorna. Oj, stackarn. Bebis. Okay. Lulu gush gush. Men som du sa, man ligger, alltså den kuvösen ska ju efterlikna alltså livmodern basically. Och jag kan tänka mig att så här, okej, du kan inte amma ditt barn. Mm. Du kan inte heller ha ditt barn på bröstet nära dig, för att barnet måste ligga i en kuvös. Det måste ju på, alltså jag tror, alltså det här är bara jag, barnlös och allting, men jag kan tänka mig att det har en betydelse för anknytningen. Mm. För att anknytningen ska ju påbörjas direkt när ungen är ute. Mm. Bobby utvecklas inte som alla andra pojkar i sin ålder. Han är född med Fragile X-syndrom, vilket är en genetisk avvikelse som orsakas av en mutation på en gen på X-kromosomen. Mm. Vilket gör att han blir fragil. Ömtålig, känslig. Precis, skör liksom. Mm, skör, ja, precis. Vanligast är att först vid 1,5 års ålder så kan man se de första tecknena på syndromet. Och jag kan inte personligen relatera till det, men Pim, så här, när han föddes, det märktes ju inte att han led av det han lider av i början, utan det kom sen när väl talet började komma igång för Leon och Pim inte hängde med, och de är tvillingar, då blev det ganska uppenbart. Mm. Barn med syndromet har också alltså ett litet avvikande beteende. Bland annat så är de väldigt hyperaktiva. De har koncentrationssvårigheter. De är också väldigt ängsliga. Och alltså de blir lätt oroliga i nya miljöer. Mm. Vanligt är också att de har väldigt svårt med ögonkontakt. Och där jag bara wow. För Pim har ju jag är ju sån här, du kollar mig i ögonen när du fucking pratar med mig. Mm. För det handlar om respekt. Pim, han har börjat lära sig, men när det blir jobbigt för honom, han kan inte ha ögonkontakt. Och ja, men Bobby, i och med de här problemen som Bobby alltså föddes med, så
blev det ju lite svårt för Nina och alltså att vara mamma på det sättet som behövs för alla barn, men allra helst ett sånt barn. Mm. Så han hamnade ju, han fick ju typ en stödfamilj på i Stenungsund, på Stenungsund. Mm. Ja. Okej, precis. Och ja, stödfamiljen, men det beskrivs också av läkaren lite saker som läkaren har noterat om Bobby, och det var just det som du bekräftar, att de här syndromen eller symptomen är koncentrationssvårigheter och sådär. Mm. Men det nämns också i Bobbys läkares anteckningar som kom att ta plats under utredningen att läkaren beskrivit Bobby och hans tillvaro som en mycket god omvårdnad och att han har det så bra som att han bör ha. Det är läkarens anteckningar. Tänk att en läkare, nu vet ju inte ni som tittar vad vi vet. Nej, precis. Men tänk att en läkare, ha med er det här. En läkare säger det här efter, ja, vad ni men, frågan är när läkaren skrev det här. För det framkommer inte om det var innan stödfamiljen eller efter stödfamiljen. Det var lite oklart för mig. Mm. Men det kanske blir klarare ju längre vi kommer ner i texten. Men som du nämnde så fick Bobby en stödfamilj. Mm. Och han var endast 3 år gammal när han för första gången kom hem till sin stödfamilj. Precis. Och då träffade han den här stödfamiljen i sällskap av socialtjänsten och sin mamma. Så de var där tillsammans. Och stödfamiljen, de bestod av ett par. Mm. De hade 4 egna barn. De hade hundar, kaniner, katter med mera. Så de bodde nästan ute i en gård kan man säga. Mm. De levde ett lantisliv nästan. Och Bobby beskrivs som väldigt blyg. Och när stödfamiljens äldsta dotter började spela på sin flöjt blev Bobby rädd för att hon spelade instrument. Ja, jag glömde lägga till det. Alltså höga ljud plötsliga ljud är väldigt, väldigt känsligt alltså för dem. Mm. Ja. Så när hon började spela sin flöjt, hon ville väl imponera på Bobby och socialtjänsten och Bobbys mamma. Så blev han rädd och han satte sig i ett hörn i köket och höll för sina öron när han hörde det här. Och fostermamman beskriver att hon beskriver att han var som en liten fågelunge, tänkte hon för sig själv. Men med tiden började Bobby trivas och under 7 års tid var han en given del av familjen. Han blev liksom en självklarhet i deras familj. Och Bobby var som barn väldigt nyfiken och han lärde sig om att tycka om djuren som levde i hemmet. Mest hundarna men även hästen som de hade. Och fostermamman minns hur hon inledningsvis fått höra att Bobby inte hade någon kontakt med sin biologiska pappa. Och att han bodde mycket hos sin mormor som var som en extra förälder för Bobby. Och Bobbys mamma, hon var ensamstående och hon var i behov av avlastning och därför kom den här fosterfamiljen in i bilden. Mm. Och fosterfamiljen säger, eller mamman i den familjen säger att hon direkt kunde se att det var något som inte var rätt med mamman. Och att mamman inte riktigt klarade av att ha den här mammarollen på ett sunt sätt. Men tror du att hon typ upplevde att så här, det här är ingen mamma-son-relation riktigt, typ, eller? Hon menar bara på att den här ungen behöver extra hjälp. Mm. För han är ju som han är, han har autism och han behöver en extra, liksom, extra support. Mm. Och mamman var ju, som vi var inne på, lite avtrubbad och lite okänslig. Mm. Så han fick inte riktigt, så som du är inne på kanske, inte det här uppmärksamheten som han behövde av en mamma då hon var väldigt självupptagen och obrydd. Mm. Så socialtjänsten hade noterat detta och därför tog de då hjälp av den här fosterfamiljen. Mm. Och med tiden så ville Bobby liksom hjälpa till fosterpappan i lantislivet. Alltså jag dör sötare. Så han var med och gjorde lite olika sysslor ute på gården. Och han gillade väldigt mycket att åka traktor med fosterpappan. Och det brukade harva, säger fostermamman. Och han brukade sitta i fosterpappans knä och hålla ratten och såg jättelycklig ut. Och detta var den tiden mellan han var 5-7 år gammal. Och mamman har uttryckt till fosterfamiljen att Bobby kunde vara lite jobbig och besvärlig ibland. Men att fostermamman inte alls höll med. Och hon tyckte istället att Bobbys beteende var naturligt med tanke på hans diagnos. Alltså, får jag fråga, ser du framför dig lilla Bobby sitta där i sin stödpappas knä och köra traktor? Ja. Alltså wow, och de glittrande ögonen. Jag tänker en så här härlig sommardag typ i lantlivet så hör man traktor mot dem. Sen sitter alltså, han där och
Det är ganska mysig tillvaro faktiskt. Vill du ha? Alltså, ja, ja. Och så söt som han var också. Hans mamma träffar ju... Alltså hon har ju länge drömt om så här kärlek och lalalala. Så hon går med i en telefondating. För alltså... Det här för mig fanns inte när jag var tonåring. Men förr i tiden. Så när man hade den här gula Eniro-boken typ. Precis, det här var 2004-2005. Ja. Ja, det var den tiden. Där fanns det också så här telefondatinglinjer där man ringde och så här, men alltså jag letar efter en man som är så. Och så kopplade typ de dig till någon man som hade typ den beskrivningen, tror jag. I don't know. Never tried it. I sitt skrivblock, typ dagbok kan jag tänka mig, så drömmer hon sig bort från Stenungsund. Stenungsund är, om Kungälv är här så är Stenungsund här. Så Stenungsund är på västkusten. Om du åker från Göteborg till Smögen så åker du förbi Stenungsund. Så det är liksom vid havet, det är inte jätte fiskesamhälle, men det är typ ett fiskesamhälle och Tjörn och Orust ligger i anslutning till det. Så hon drömmer sig bort därifrån. Nina, nu 30 år, längtar efter kärleken. Hennes barndomsdröm var att så här leva ett stilla liv på landet, kanske alltså ha djur, en gård. Och jag, alltså den drömmen börjar bli verklighet. Mm-hmm. När hon efter ett par år på den här telefondatinglinjen kommer i kontakt med den hon tror är den förmögna mannen från Småland med den stora gården. Oh, vilken fucking dröm! Eller? Mm. Mannen berättar för henne om sitt stora intresse för BDSM. Okej, okay, red flag redan. Alltså verkligen så här. Vi har en bror, vi har inte ens träffats än. Och visst, du börjar redan med BDSM. Exakt. Bondage. No thank you. Smärtsamt samlag. Alltså jag spyr rakt ut. Han ber henne också att fantisera ihop en samlagshistoria med inslag av våld. Bro, what? Ja! Och hon gör det! Ja, han är ju förmögen man med villa. Ja, alltså, you gotta do what you gotta do. Vet du vad jag tänker på när jag hör det här? Förlåt, nu går vi lite, vi spårar ur lite grann. Har du sett Tinder-svindlaren? Ja! Han var ju också en förmögen man. Och det slutar med att de tog krediter och gav honom pengar. Alltså, det är bästa lögnen. Man säger bara, jag är rik, låna pengar till mig. Ja, absolut, ta 200 lax här. Alltså, men lån. Det där är så konstigt så här. Okej, du är rik, men varför ska jag låna pengar till dig? Varför tänker ingen? Ja, men typ, alltså, bara man säger att man är rik, man kommer typ undan med saker och men ting. Han hade ju också så här bilder typ, fan, vi kanske ska i framtiden ha det som ett fall och gå in till Finland. Ja, vi kanske ska bjuda in de här tjejerna som var med. Ja, men ena är ju från Stockholm, Sverige. Ja, stackaren. Han är rik nu, tror jag. Jag tror hon fick ganska mycket pengar av Tinder-grejen. Mm-hmm. Men jag vet inte. Ja, förlåt. I den inspelade ljudfilen, hon spelade in det med sin telefon. Jag ska läsa vad hon... Jag ska bara ta en klunk. Mm-hmm. Mm. Är du beredd, Ali, eller? Låt oss höra. Vad säger hon? Vad har hon fantiserat ihop för bondage-historia? Du måste göra med inlevelse då, kom igen. Okay. Jo, tänk att du är mamman. Låt oss höra, vad sa han? Han tände tändaren. Lågan är stor. Han tar den under ena foten. Från hälen mot tårna. Och jag likadant med den andra foten. Jag skriker att han ska sluta! Men då tar han tändaren ännu närmare foten. Säger hon. Bam! Och vad händer med honom när han hör det där? Alltså, erektion på alltså, högsta nivån, I guess. Ja, typ. Usch, vad vidrigt. Mamman, hon faller ju pladask. Ja, jag vet. Alltså, jag spyr på mig själv att jag ens la det med den där äckliga inlevelsen. Mamman faller pladask för mannen. Ja. Men
Vem är den här förmögna drömprinsen? Jo, Bobbys styvpappa. Här ser vi skärmtrollet till bild. Han ser otroligt charmig ut. Alltså han har stora öron. Jag gillar ju stora öron. Ser lite gammal ut. För gammal. Er som inte ser, bara lyssna på Spotify. Det är en man som ser ut att vara i 40-50 års åldern däremellan. Han har helikopterplatta. Ja, exakt. Han har hår på sidan av huvudet, men inte mitt i huvudet. Så tänk er en fade. När man har hår på toppen av huvudet. Han har tvärtom. Han har hår på sidan. Han har fadat här uppe typ. Reverse fade. Faden har man ju på toppen av huvudet. Han har ingenting på toppen av huvudet, men han har allt på sidan och bakom. Och han är skäggig och han har mustasch. Min pappa har den frisyren, lite obehaglig. Han har, ja, reverse fade. Bakåtvänd fade är det man säger. Hur som helst, styrpappan, han heter Eddie Larsson. Och han beskrivs lite som en ensam varg. Han är han är född 1966. Så han är ett år yngre än min mamma. Han är yngre än mina föräldrar. Okej, okay. Och han bodde ensam. Och närmaste hus till honom var en kilometer bort. Alltså wow. Jag vet inte varför jag skrattar. Det känns bara ganska kul att den här karaktären är så weird. Tänk att de finns. Okej, okay. Men det fanns dock en granne som Eddie brukade grilla tillsammans med efter arbetet. Och de tog även hjälp av varandra när saker och ting skulle fixas i huset och sådär. Och grannen beskriver att Eddie bodde, att huset som Eddie bodde i var i dåligt skick. Det beskriver grannen. Men att han inte alls upplevt Eddie som konstig eller märkvärdig. Och att han fick ett intryck av att Eddie gillade tystnad, natur och djur. Men vänta, är inte det typ low-key red flag för bara en granne? Alltså här, han är väldigt konstig. Han har varit sig vatten eller värme. Men han säger här att han inte upplever Eddie som konstig. Men det är det som är konstigt, att du inte upplever han som konstig. Mannen, det är 2005 eller 6. Ja, han gillade tystnad, natur och djur. Det är inte så konstigt. Och leva utan fucking fungerande avlopp. Men det visste väl inte grannen, utan grannen visste att huset var i dåligt skick. Aha, okej. Det visste inte han. Okej, då är jag med. Precis, och Eddie hade mellan 100-200 höns i ladan. Och han hade några får. Och samtidigt menar grannen att han trots allt inte visste så mycket om Eddie. Förutom så här grundläggande saker. Ja. Ytligt typ. Ja, exakt. Ja. Men med tiden så upplever grannen att han och Eddies relation, som i början var en härlig och trevlig vänskap, började förändras efter några år. Alltså ju längre tiden gick. Och Eddie hade helt plötsligt börjat bete sig helt annorlunda. Han hade börjat bli aggressiv. Och han hade börjat fråga om att låna pengar som han inte lämnade tillbaka. Och att Eddie var otacksam mot grannen, trots att grannen ställde upp och hjälpte honom. Och en dag berättar Eddie för grannen att han träffat en kvinna genom en telefondatinglinje. Och han visar bild på den här kvinnan. Och det är ju Nina, Bobbys mamma. Och grannen svarar Eddie och säger någonting i stil med: det här är inte din typ, säger grannen till Eddie. Och då svarar Eddie: man får väl ta det man får, eller man har, eller något sånt här. Man tar det man har, ja exakt. Så han bekräftar: det här är inte min typ, men jag får väl nöja mig, för det finns inga andra alternativ just nu. Och det är då, väl inte så konstigt, bitch, look at you. Och det är då Bobbys mamma som han pratar om. Yes. Ja, och de flyttar ju sen ihop. Ja, precis. De förlovar sig, alltså så här, innan de ens träffats, alltså de har snackat ett litet tag på telefon, är de förlovar sig. Okej, ja, de ska flytta ihop. Efter det här brevet eller meddelandet hon skickade honom om BDSM, bara: du är den rätta. Han bara, alltså, jackpot. Så här, gå ner på knä. De förlovar sig snabbt. Och i slutet av sommaren 2005 då går flyttlasset. Och Bobby, han ska med vare sig han vill eller inte. Vi har alltså i efterhand fått ta del av att Bobby inte alls ville flytta. Men att mamman tvingade honom. Alltså det är ett barn. Om barnet inte vill flytta, nej, men vet du vad, jag är mamma eller pappa. Du gör som jag säger. Tyvärr var inte det här en bra. Och generellt, folk eller barn med autism, de brukar inte gilla förändring. Nej. De brukar gilla rutiner och saker de är vana vid. Ja, alltså typ Pim, han har en verkstad, en kreativ verkstad i ladan.
Alltså om jag hade varit, nu har han satt på alltså ett lås som bara han och pappa nyckel till för att jag inte ska kunna komma in. Om jag hade varit där inne och alltså han har väldigt mycket grejer. Alltså han bygger så här flygplan av glasspinnar, så han typ så här gör fliser utav pinnarna och så håller på. Om det var ett skåp och så längst in bakom alltså hur mycket bröt det som helst, jag tar en liten typ ett hårstrå, han märkte direkt. Och det är ju ett väldigt typiskt drag att så här, de har järnkoll, och när du bara helt plötsligt vänder upp och ner på allting så blir det väldigt oroligt för dem. Styrpappan, han verkar ju dock inte vara superentusiastisk och inte direkt så värst exalterad heller för den delen. Men flytten blir av. När de kör på den lilla grusvägen som leder upp till vad mamman tror är en stor, vacker gård, typ herrgård. Väl framme möts Nina av ett litet torp. Här ser vi bilden då. Hon trodde att jag har alltså hit the jackpot. Jag kommer bo på en herrgård. Drömlivet typ på landsbygden. Hon kommer till ett skjul. Man är, alltså... Kolla, låt oss beskriva huset. Det är liksom röd träfasad med vita knutar. Precis, och vita så här fönster, vad heter det? Det är knutar. Ah, okej. Okay. Och ja, och dörren är grön och dörren är typ trasig. Alltså, den typ hänger lite löst. Alltså nej, jag tror att det är ju dubbeldörrar. Ja. Och för här, huset är och så där dörren egentligen ska vara så är det som en liten så här kallhall. Förhall typ. Ja. Men den ser lite, alltså dörren ser lite sned ut typ. Gör den verkligen? Den ser inte 100% men ut. Den är ju lite på glänt. Bro, hela huset ser snett ut. Ja, det gör det för sig, ser men... som Pippis trasiga, det är såhär Pippis hus efter att det har varit övergivet i 100 år. Alltså, ja. Typ. Ja. Men såhär, uppe där ovanför dörrarna så hänger det ju granris. Jag vet inte om det är att riset typ täcker så att den ser mer sned ut än vad den kanske är. Ja, jag vet inte. Men det ser inte vårdat ut i alla fall. Nej, och sen gräsmattan är helt sketen. Ja, det ligger skräp utanför dörren. Typ dunkar av något slag. Det är väldigt ofräscht. Ja. Jätteofräscht är det. Så hon... Vad hände med min dator här? Så. Ja. Hon tror ju att det här är en vacker gård, herrgård. Och hon möts av det här lilla torpet. Hon inser att mannen hon nyss förlovat sig med inte alls äger någon stor gård. Eddie äger inte ens det här lilla torpet som stått övergivet i decennier. Det saknar både varmvatten och toalett. Han hyr skiten. Alltså, ja. Men så här, tänk dig Ali, du kommer dit, du har ditt barn med dig som har speciella behov. Du kommer dit, det finns inte varmvatten, det finns inget avlopp. Fy fan alltså. Och sen den här, han är ju också, han ser helt trasig ut. Ja, han ser så fucking vidrig. Nej, jag hade ut. Hur är det ens lagligt att hyra ut det här? ja, du får faktiskt hyra ut. Va? Ja. Utan avlopp och varm... Ja, okej. Okay. Det är ju helt sjukt. Men så här, det är också för att men så här, det sjukare är väl fan hyr den. Alltså precis, det är sjukare egentligen. Men så här, du kommer dit med din son, du kommer till det här. Nej, det är tortyr, alltså bara det är tortyr mot fast sonen. Det kan också så här, om det är en så här lite hippie familj eller bohemisk, alltså så här, har du en till exempel brunn, du kan koka upp vatten. Det gjorde man ju förr. Du hade ett badkar, du kokade vatten, hällde i, men du tvättade också en gång i veckan. Du tänker en ödmjuk livsstil liksom. Ja, alltså det kan vara jättefint, men det här ser inte fint ut. Det är det som är grejen. Det ser inte fint ut. Du kan leva det livsstil, men det kan åtminstone vara rent och ja. Precis. Och sen, alltså, och sen har du ett barn med specialbehov, så det kanske inte... Och sen förstår jag om man vill leva den livsstilen i typ en vecka då. Men det finns många som vill leva så alltid. Men ja, men med lite bättre förhållanden kanske. Ja, så men hade miljön helst... inomhus varit trevlig, då kanske det varit en annan femma. Men hur var alltså så här, hans liv på landet?
Yes, det, så här var det. När fostermamman ringer till Bobbys mamma som vanligt först och främst, för att fostermamman visste ju inte ens att de här bestämde sig för att flytta. Mm-hmm. Så helt plötsligt när hon ringer till Bobbys mamma en torsdag kväll för att planera inför den kommande helgen som Bobby ska tillbringa på gården hos stödfamiljen, så vill hon liksom bestämma tid för att hämta honom nästa dag som är en fredag. Mm. Och då får hon höra att mamman och Bobby har flyttat. Och fostermamman blir chockad. Ja, och fostermamman blir chockad och säger så här, men va? Det här visste jag inte. SOS har inte sagt någonting till oss. Och då bekräftar mamman till fostermamman att ja, SOS vet inte om att vi har flyttat. Mm-hmm. Och enligt LSS, så, alltså lagen om stöd och service till vissa funktionshindrade, är hjälpen med stödfamiljen frivillig insats. Och på mammans begäran avslutar socialtjänsten i steningsgrundärendet. Så mamman är inte bunden till att lämna ungen till stödfamiljen, utan det här var en frivillig insats. Precis. Som hon ville liksom ta avsluta. Av SOS, ja, exakt. Och sen avsluta. Ja, och sen nu helt plötsligt så bestämde hon sig för att sluta med det utan att meddela någon egentligen. Det är ju bara, alltså det där är ju, där är ju också en red flag, mannen. Precis, och det vet fostermamman om. Så fostermamman försöker ha fortsatt kontakt med Bobbys mamma angående Bobby. För hon, bland annat så tycker hon att familjen saknar Bobby och vill att Bobby ska komma och hälsa på så dem. Klar. Och hon erbjuder till och med att både hämta och lämna Bobby från deras nya hem. Jävlar. Men det leder inte till något resultat. Nej. Och fostermamman fick bara en hel del ursäkter för varje fråga hon ställde. Typ så här, men jag kan hämta under den det lovet. Och då säger hon, nej men vi är sjuka. Vi är magsjuka. Vi ska hit och vi ska dit och mormor och det ena. Bara massa ursäkter. Mm. Och i oktober månad börjar Bobby en särskola närmare området som de har flyttat till. Mm. Och varje morgon blir Bobby upphämtad av färdtjänsten som kör honom till skolan, och Bobby verkar trivas bra i den nya skolan och klassen som han går i, vilket är väldigt bra. Personalen gillade hans framsteg. Bobbys stödfamilj försöker fortfarande komma i kontakt med honom och fortfarande utan framgång. Så fostermamman ringer hans gamla lärare i Steningsgrund som har har kontakt med hans nya lärare i Nässjö, och den nya läraren säger att Bobby mår bra och att liksom att det ser ut att rulla på. Han utvecklas väldigt fint. Och det här berättar då Bobbys före detta lärare som är vän med fostermamman. Mm. Så fostermamman får en bekräftelse om att okej, han mår i alla fall bra. Vilket är skönt för henne. Ja. Precis. Alltså, men det här, sen pågår det här livet. Ja, i några... alltså, men bara för att gå tillbaka till det du pratade om. Mm. Alltså den här stödmamman, alltså hon går ju över vad som förväntas av henne, för att hon bryr sig, ja, så mycket. Och han, alltså det verkar vara som att hela familjen saknar han, som hon uttrycker det här. Alltså det är både barnen, särskilt pappan. Ja. Barnen blir säkert vän med honom. Ja, så det är klart. Gud, det blir ju alltså deras lillebror. Exakt. Yes. Alltså, och det där, alltså all cred till dig, fostermamman. Jag vet vem du är. För det vore kul att intervjua henne. Kanske kan fixa. Ja, verkligen. Ja. Du gjorde allting rätt. Jag vill bara så här lägga det så att det är, alltså, jag tror ingen, alltså inte många människor hade bara från ingenstans brytt sig så mycket. Här då, vi går tillbaka. Nu har vi ju lite bakgrund. Mm. Men vad var det då som egentligen hände under den här tiden? Så vi går tillbaka till försvinnandet, tänker jag. Det är ju utanför Bäckebol. Mm. Som vi berättade i början så får polisen in en anmälan om försvinnandet på den 10-åriga Bobby Ege. Här kan vi se hur det ser ut i Bäckebol i parkeringen där pappan ringde in och gjorde sin anmälan ifrån. Ja. Ser vi den här parkeringsplatsen, vi hörde larmsamtalet i början, det är ett shoppingcenter. Och då menade de att ja, de hade lämnat Bobby i bilen, gick in och handla, kom ut och då var han borta. Så här ser de här alla butikerna. Det är inte samma butiker, det här är från 2006. Ja, det här är från den tiden som anmälan skedde. Spännande, det är också gamla bilar kan man säga. Ja. Ja, så det ser ut som vilken parkeringsplats som helst utanför vilket shoppingcenter som helst egentligen. Jag vet när jag var liten, vi åkte till Skopunkten. Och så har du varit i den här shoppingcentret? Många gånger. Okay. Många gånger. Skit, ja.
Så, patrullerna på plats, de började ju ett direkt intensivt sökande efter den 10-åriga pojken vid Göta älv. De har fotpatruller, det är hundpatruller, de gör dörrknackningar i, alltså runt om i Bäckebolsområdet, vilket är strax norr om Göteborg. Mm. I medierna vädjar polisen till, eller i medierna vädjar polisen i Göteborg om allmänhetens hjälp. Bobby, 10 år, beskrivs vara 1,50 cm lång. Fan, han var ganska lång ändå. Mm, nej, det är vanligt för 10 år. Jag är 1,63. Ja. Ja. Han har en lite mörkare hy. Och var vid försvinnandet klädd i en mörkblå nylonkeps med öronlappar. Alltså jag bara ser det framför mig. Han hade en blågrå jacka, bruna termobyxor, svarta skor och vantar på händerna. Det sätts upp lappar med bild på Bobby och texten: har du sett Bobby? Ring detta numret i och utanför Göteborgsområdet. En polisman berättar att morden upplevs vara väldigt frånvarande och nästan likgiltig. Hon deltar liksom inte aktivt i sökandet efter hennes son. Sjukt. Det är jättesjukt. Utan hon är lite mer som en skugga till alla. Hon bara är där liksom. Mm. Men man tog också hänsyn till att så här, hon kanske befinner sig i något chocktillstånd, who knows. Och precis som vi människor är olika så hanterar vi kriser på olika sätt också. Yes. Därför ansåg han inte att det var något särskilt märkvärdigt vid just det stadiet. Detta till trots så la han, alltså han la det som en liten post-it-lapp i sin, på sitt minne. Till Sveriges Radio så säger han: det gav mig en olustkänsla som jag aldrig vare sig förr eller senare känt. Mm. Och det här var ju typ första dagen. Sen kommer vi in på dag 2. Mm. Precis. Vad är det här för bild då? Det här är när militären dras in. Det här är en bild från dag 2. För dag 2 ansluter sig militären till polisens sökarbete. Mm. Och här kan vi se hur militären är med. Det här är från den dag, alltså ja, faktiska. Ja, okay. Det är den faktiska. Och sökandet blev direkt ganska omfattande kring området på Bäckebol och Hisingen. Och polisen fortsatte vädja om allmänhetens hjälp genom svenska medier, alltså Sveriges Radio och sådär. Bäckebol ligger på Hisingen. Okej. Okay. Yes. Och en polisman säger att detta var ett av de absolut jobbigaste ärendena som han och hans kollegor fått jobba med. För att han beskriver att det här ärendet hade en känsla av mörker och mystik kring sig. Mm. Och det är någonting som polisen ganska snabbt reagerade på, var just sambon, alltså Eddie, styrpappan, han som hade ringt in till 112. För det visade sig, när polisen kollade på vem han var, att den här mannen har varit dömd för flera grova våldsbrott mot kvinnor just. Och polisen ville dock inte direkt gräva djupare i sambon så pass tidigt i fallet. Och man tänkte, men han har redan straffats för sina tidigare brott. Och på grund av sitt dåliga förflut, alltså förflutna, så vill man inte bestraffa honom ännu en gång för det och göra livet omständigt för honom igen, för att han har redan suttit i fängelse. Så det är så här polisen resonerade när de visste att han hade straffats, men inte ville göra en allt för stor research kring honom, för de tänkte, han har redan straffats, ge han lite space typ. Tänk, det här var 2006, nu polisen skiter i, är du straffad, du kommer få ännu jobbigare. Exakt, förstår ni, godtrogna svenska polisen var 2006. Damn. Sen började portar sprängas och allt möjligt, så nu börjar man misstänka hela området. Alltså, vi citerar hela området. Visitationszoner och grejer. Förut ville man inte gräva i en dömd mans förflutna, nu man gräver i en hel ort. Precis, men polisen säger liksom att det här ärendet är lite komplext. Mm. Och att man då behövde koppla in lite förstärkning, och då kom länskriminalpolisen in. Mm. Och spaningskommissarien på länskriminalpolisen, det är ganska stora ord nu här, spaningskommissarie på spaningsroten, berättar i Sveriges Radio att man höll förhör med mamman och sambon för att få en tydligare bild kring omständigheterna vid försvinnandet.
Och när förhöret avslutades kunde han konstatera att det var någonting som inte stämde. Någonting som det här paret döljer. Då hade man liksom fått förstärkning. Och förstärkningen bekräftar polisens första känsla om att någonting är sketchy här. Ja, det vi berättade i inledningen. Precis, liksom. Så det är flera polistjänstemän och spaningskommissarier nu också som har fått samma känsla. Men ändå så pratar de inte riktigt med varandra om den här skumma känslan som de har fått. Och dessutom vet de att styrpappan är dömd för våldsbrott. Men till allmänheten så går nu en teori ut om att Bobby ska ha tagit sig till en annan bil på parkeringsplatsen utanför Coop i Bäckebol. Och att där mamman påstår att de förlorade honom i parkeringen och att den här bilen ska ha kört iväg med honom. Men att ingen ska ha märkt när det här har ägt rum. Får jag inflika? Ja. När det här hände, jag och min mamma letade ju efter Bobby. Ja. Okay. Och det kom ut på alltså, radion i bilen att det var en vit skåpbil. Alltså jag vet inte hur många gånger min mamma ringde in. För att vi såg vita skåpbilar. Alltså vi var så investerade. Just det, vita skåpbilar. Jajamän. We all know what they are. Ja, exakt. Ja, förlåt, fortsätt. Men samma natt, dag två i sökoperationen, så ringer det på natten klockan 01:30 på stödmammans telefon. Och en polisman som i andra änden av telefonsamtalet förklarar för henne att de letar efter Bobby, a.k.a. då han har försvunnit och att han var lämnad ensam i bilen. Man gick ut med den här förklaringen till henne. Och i P3 beskriver stödmamman att detta lät väldigt märkligt. Just den här förklaringen om att Bobby ska ha rymt. För att hon menar, stödmamman då, att Bobby aldrig skulle ha gått ut ur bilen och gå någonstans om han var lämnad ensam. För att han inte skulle våga göra det. Hade man lämnat honom ensam, då hade han suttit kvar där av rädsla. Och så därför kände hon så här, men det här verkar riktigt... Exakt, så därför känner hon att det här verkar inte stämma. Polisen och paret från stödfamiljen kom överens om att paret ska ta med sig deras två hundar som Bobby tyckte mycket om för att hjälpa dem i sökinsatsen i området kring Bäckebol. Och mamman i stödfamiljen beskriver hur de gick ut i mörkret med lampor för att leta och att området kring Coop och älven där vägen var lerig och hal beskriver att hon hela tiden hade en förhoppning om att hitta Bobby ihopkrupen av rädsla någonstans, som den gången hon kommer ihåg när han satt ihopkrupen i köket i deras hem när dottern hade spelat flöjt. Så hon hade bara den här bilden om att han kommer sitta där och gömma sig i den rädslan. Hon hade den här bilden av honom liksom, vilket är hemskt egentligen. Ja, alltså fostermamman tas ju in på förhör hos länskriminalpolisen efter sitt medhjälp i sökinsatsen. Länskriminalpolisen har nu ändrat misstankarna till mord. För att till slut, efter att man har så här, men någon är försvunnen, så efter tre dygn typ, ja, så är det så här, är personen ute ensam i det här vädret, den är det är klart. De får ju då genom att så här ändra misstankarna, det är också poliserna gör ofta så för att få mer resurser, för när det ändras till mord då har de mycket mer resurser de kan använda sig av i spaningsarbetet. I förhöret med polisen förklarar fostermamman till förhörsledaren att det är något som är väldigt väldigt märkligt och det kan inte stämma att han ska ha alltså försvunnit från en bil och absolut inte hoppat in i en annan bil i alltså utanför Bäckebol köpcenter. Hon sa i förhör att hon känner sig ytterst säker på att Bobby aldrig, som du sa, skulle våga ens knäppa av sig bältet liksom. Och öppna bildörren och gå ut på måfå och hoppa in i någon random bil. Nej, Bobby gjorde aldrig saker som han inte blev tillsagd att göra. Hon lägger även till att han var rädd och orolig för saker, alltså så här nya grejer. Och att göra saker på eget initiativ. Det är så här, du behöver leda den här lilla pojken till att så här, han kan inte koppla att om det är massa disk i diskon, nu har han bara 10 år, men att det ska in i diskmaskinen, utan du behöver säga det här ska in i diskmaskinen. Fostermamman berättar vidare om flytten sommaren 2005.
Ett halvår innan försvinnandet så har Bobbys mamma då träffat en ny man och beslutat sig för att flytta hem till honom. Och Bobby ville inte detta, men mamman hade lovat sin pojkvän att Bobby skulle följa med vare sig han ville eller inte. För mig blir det så här: varför var det så viktigt för styrpappan att han skulle följa med? Alltså jag tror att Bobby har blivit utsatt för saker som inte har kommit fram. Ja. Fostermamman berättar vidare att hon får reda på detta och hon uppmanar då SOS att ändå se till att Bobby får en ny stödfamilj även där då han behöver det, och hon anser att mamman är fruktansvärt bristfällig i sitt moderskap. Men SOS nekade till det för att mamman inte ville ha tjänsten, och det är en tjänst som hon måste begära liksom. Fostermamman uppmanade SOS att utdela en stödperson till Bobbys mamma för att hon behöver någon hon kan prata med, någon som kan liksom så här vägleda henne i rätt riktning till hur du ska vara en mamma. Och att så här, få henne att förstå att så här, du som kvinna har rätt att säga nej. Du behöver inte gå med på allting för att bli omtyckt. Just det, för det framkom att hon hade svårt att säga nej precis, tidigare. Precis, precis. Och hon blev ju lätt utnyttjad på grund av det. Fostermamman då, även om så här ärendet är avslutat, hon fortsätter ha sporadisk kontakt med mamman, med Nina då. Hon frågar om inte så här Bobby kan komma till dem. Men det kom alltid en hel del nya ursäkter som du sa. Antingen var de sjuka, han var sjuk, han var magsjuk, de skulle iväg. Alltså mamman kändes bara oundvikande. Hon kändes undvikande. Ja, undvikande, förlåt. Hon kändes undvikande och hon sa så här, ja men vi kommer hem till jul, då får ni träffa honom. Men inte ens på jul fick de träffa honom. Och fostermamman började misstänka att mamman var väldigt hårt hållen av sambon. Då mamman inte vågade prata i telefon normalt när han var närvarande. Hon brukar säga typ, men jag kan inte prata just nu. Jag måste gå ut och prata för att jag har dålig mottagning, fast mottagningen var klockren. Och sen behövde hon plötsligt lägga på. När polisen får höra detta stärks frågetecknen kring Bobbys mamma också. Så nu har de två frågetecken. Mm. Och polisen får snabbt veta att mamman och sambon kommit i kontakt med varandra på internet och att mannen tidigare försökt få ner mamman och Bobby till sin stuga i Småland. Bobbys mormor och andra i mammans omgivning avrådde dock henne starkt från att flytta dit. Mm. Så det här var då i förhöret med styrmamman, eller vad säger man, stödmamman, ja, som hon delade med sig av den här informationen. Alltså alla har ju förstått förutom mamman. Mm. This ain't good. Mm, exakt. Med den här mannen. Precis. Och då behöver vi liksom, för polisen grävde lite i hans bakgrund, men de vill inte fördjupa sig, men vid något tillfälle så känner de, vet ni vad, vi behöver nog fördjupa oss. Så vad var egentligen Eddys bakgrund, styrpappans bakgrund? Och när polisen valde att gräva i hans bakgrund så framgår förundersökningsprotokoll från tidigare fall. Där framkommer det att han är i en tidigare relation med en kvinna som han träffat också på en telefondatinglinje år 2000. Alltså det var Tinder back in the days. Svär, ja. Och de gick på en dejt vid ett slott och där hade han berättat för henne att han bor på en gård i ödemarken och han har flera anställda. Och han har ett intresse för BDSM-samlag, alltså rollspel under samlag, och där den ena är dominant och den andra är undergiven. Och tjejen som han dejtade då, hon går med på att han får binda fast henne men inte slå henne. Och självklart så slår han henne, trots att hon hade sagt åt honom att han inte får göra det. Och han gör det tills han tillfredsställer sig själv. Så det här är liksom ett mönster som den här Eddie har haft. Det här är ett vinnande koncept för honom, kan man tyvärr säga. Tyvärr, men han har ju testat konceptet och det har funkat. Så han bara copy-pastar det. Liksom, ja, för honom är detta framgång då. Hashtag Ali om två dagar. Det ska jag vara, förlåt. Usch, förlåt. Absolut inte. Nej, jag vet. Men så när han utsatte den här tjejen för det, då blir hon såklart arg. För det här är nu en återberättelse från en
tidigare relation. Mm. Så hon beskriver den här tjejen att hon blev arg. Och han bad om ursäkt till henne efter detta. För att han slog henne. Han hade lovat att inte göra det. Och han gjorde det tills han tillfredsställde sig själv. Väldigt vidrigt. Men han lovade henne att han aldrig skulle göra det här igen. Och den här tjejen, hon väljer att lita på honom. Och hon väljer att gå hem till honom igen. Bara dagen efter. Varför kollar du på mig som att jag har gjort det? Liksom. Nej, men jag tittar på dig såhär. Hon bara bitchblickar mig liksom. Nej, jag tittar på dig som såhär. Hjälp mig att förstå. Ja, hjälp mig, för jag fattar inte. Hur dum kan man vara? Så han hade lovat henne att det aldrig skulle ske igen. Han hade bara bett om ursäkt till henne. Och hon trodde på det. Hon följde med han hem. Och gissa vad som hände då. Han misshandlade henne under samlag ännu en gång. Va? Ja, dag två. Chock. I would never have guessed that. Men trots det så väljer den tjejen att stanna kvar med honom. Och hon säger att hon inte vet varför hon gjorde det. Hon beskriver det som att någonting händer i ens huvud och man blir som apatisk. Relationen utvecklades och i en intervju med Uppdrag granskning säger då den här tjejen som varit utsatt för detta att en gång tvingade han mig att välja mellan att rulla naken i brännässlor eller att stå bunden och låta myggen äta upp henne. Och att hon skulle vara tvungen att göra både om hon inte valde någonting. Vad hade du valt? Bror, snälla, jag hade... Vadå valt? Men, du har inget val. Antingen så väljer du en eller så måste du göra båda. Har du sett honom? Ska jag lyssna på en kille som har reverse fade? Tänk! Jag kommer boxa honom och snacka honom. Men okej, tänk dig att du, det här är en överlägsen, vare sig det är en man eller kvinna, det är en person som är överlägsen. Det är, du är i ett underläge, du är väldigt utsatt. Du kan antingen välja rulla i brännässlor eller bli uppäten av mygg. Du hade tagit båda. Nej, alltså, eller göra båda. Alltså, det är, ja, det. Antingen väljer du en eller så måste du göra båda. Fan, myggor. Jag tror att du tagit brännässlor. Ja, men för det går över fortare. Ja, jag vet fan, jag hatar mig god bara, så jag gillar inte dem. Men okej, okay. Så hon, damen då, hon berättar i alla fall att hon valde myggorna. Och hon beskriver hur hon blev uppäten av de här myggorna. Och hon rörde sig, och så fort hon rörde sig för att vifta bort dem, då slog han henne med en träpinne. Och vidare säger hon att detta började äga rum varje dag med tiden. Och i vissa tillfällen kunde detta ske 8 gånger på en och samma dag. Va? Ja. Och där slog han henne med läder. Alltså öga där. Ja. Alltså jag blir stressad av det här. Ja. Och ja, och ibland slog han henne med läderbälten tills att han hade fått sin tillfredsställelse. Och ibland lät han henne ligga kvar bunden under hela nätterna. Så den här människan hade ju stora problem och jag har lärt mig nu att kvinnor som utsätts för detta våld, det är väldigt enkelt att säga varför stannade du kvar, men att det är fel fråga att ställa, utan man ska ställa frågan om hur kan en man bete sig på det här sättet. 100%. Det är det man ska ställa. Och det var jättebra att du lyfte det, för där i början att hon så här, ja, men redan när han första dagen gick över en gräns. Och jag blev så här, what? Hon gick tillbaka. Jag förstår inte riktigt den. För att när du är i en abusive, alltså, relation, det är en process. Alltså, ja, dag ett dock är extremt. Det är jätteextremt. Precis. Hade någon dag ett, alltså, manglat mig, jag hade inte gått tillbaka. Tror jag inte i alla fall, I don't know. Nej, precis. Men jättebra att du lyfter det, Ali, faktiskt. Yes. Och i ett förhör så säger Eddie till polisen att han bara ville leva ut sina sexfantasier som han hade haft sen pubertiteten. Sen han liksom mognade. Sen han fick hår på kuken, basically. Och att han nu har möjlighet att göra detta eftersom att den här tjejen har haft samma intressen som honom. Och han säger att hon ville spela rollspel. Och han säger att hon älskade att känna sig bestraffad. Och hon älskade allt det som de två hade gjort ihop i dessa lekar då. Och det visade sig att även denna kvinna hade en son. Och sonen var 4 år gammal. Och kvinnan säger att även sonen fick bestraffningar. Nej, du driver. Så det var redan ett mönster även med sonen där. Han hade tryckt ner barnets ansikte i maten och låtit barnen stå utomhus i kylan i timtal. Och kvinnan berättade till Uppdrag granskning att mannen sagt åt hennes son att han är i vägen och att han behöver försvinna från deras relation.
I hans frånvaro från deras ödemarksboende såg han till att bilen alltid stod tom på bensin så att kvinnan och barnet aldrig kunde fly därifrån. Vet du vad, gumman? Gå, gå. Det är dags att traska. Och kvinnan, det här hade gått så långt så hon en gång hade sparat ihop en 100-lapp som hon kunde ta bilen och tanka med för att sen fly därifrån. Men gjorde hon det? Hon gjorde det och hon tog med sig ett videoband där övergreppen hade spelats in och dessa kom senare att användas som bevis i rätten. Och det här nekar mannen i förhör såklart, Eddie, och han säger att det inte stämmer, men trots det så dömdes han till 3 års fängelse mot sitt nekande till våldtäkt, grov misshandel och sexuellt ofredande. Och mannen erkänner att händelserna hade ägt rum, men han säger att det var med hennes samtycke. Yes. Och efter att han hade avtjänat sitt straff så hittade han det här torpet som vi tittade på tidigare. Han den här herrgården, den här fantastiska herrgården som han ägde då, ännu en gång en lögn. Och torpet ligger då söder om Jönköping i Nässjö kommun. Det är samma torp precis som Nina och Bobby sen flyttade in till. Och i mitten på december månad så sjukanmäls han. Bobby alltså. Ja, precis. Ah. Bobby sjukanmäls från skolan som han gick i där. Han dyker inte upp. Och hans julpussel är kvar på plats. Och han dyker dock heller inte upp i januari när skolan börjar igen. Ja, för det var väl typ sagt att så här, ja men han är sjuk så här, strax kanske innan typ jullovet. Men han kommer tillbaka efter nyår eller någonting. Precis, men han dök inte upp. Ja, han dök inte upp. Och spaningskommissarien i Göteborg säger att det egentligen är efter detta tillfälle som nästan ingen någonsin har fått se Bobby vid liv. Så någonting måste ha hänt mellan i jullovet kan man säga. I december. Ingen vet riktigt vad. Och polisen säger att familjen levt ett helt isolerat liv i hela den månaden och att det visar sig att sambon samma månad blivit arbetslös och att alkoholkonsumtionen stigit hos familjen både för mamman och för Bobby. Och att de sägs i princip ha druckit... Bobby? Nej, förlåt. Bobbys styrpappa. Mamman och Bobbys styrpappa. Mamman och Eddie. Ja, precis. Och att de i princip ska ha konsumerat alkohol dygnet runt. Och för att i efterhand så hittar polisen en massa säckar med tomglas, pantburkar i ladan efter när de börjar kolla på omständigheterna i huset. Och de ser att det har varit orimliga mängder tomburkar. Men det var väl en person som hade sett Bobby? Precis, och det här var på julafton. Det här var det absolut sista vittnet som såg Bobby vid liv. Och den personen berättar att han hade, det är grannen då som var vän med Bobbys styrpappa. Och han hade åkt till familjen för att låna en mutter. Och att han då genom fönstret hade sett Bobby sitta i köksbordet. Och detta är den absolut sista gången ett vittne sett Bobby vid liv. Och grannen säger att Bobby såg tyst och fundersam ut genom fönstret. Och det var det absolut sista man hade sett. Jesus. Precis. Men vad alltså, nu vet vi att någonting skedde mellan liksom julafton och skolstarten. Och där någonstans så har ingen sett Bobby. Så vet vi något mer om den här perioden? Alltså, vi vet ju, alltså om vi ska sammanfatta jättekort. Hon har träffat en man, de har flyttat mot hans vilja, Bobby borta och polisen står med en stor, alltså så här, bristen på fynd är också ett fynd. För att så här, du hittar ingenting som talar för att han ett ens varit där, två lever, tre, alltså bristen på fynd kan vara väldigt talande. Och när polisen i Göteborg inte får några resultat i sitt sökande kring Bäckebol så börjar de starkt, alltså nu har det gått från bara en känsla till okej, vi behöver verkligen ta i det här. För sökandet spred sig inte bara i Bäckebol utan man kollade centralstationen i Göteborg, precis. Man kollade busstationer, man började liksom... Man var i Stenungsund, alltså exakt. Det var hela alltså, närområdet. Länet eller vadå? Ja, typ hela länet. Ja, inte hela länet. Men så här, det var liksom mot Kungsbacka och sen kanske mot Uddevalla. Däremellan. Och nyckelområden som så här, shoppingcentra, busstationer och så här, knutpunkter kan man säga. Ja, typ Femman, Nordstan, alltså så, Klocktornet. Och
de tar ju då in paret mer frekvent på förhör. I förhören fortsätter paret att dra samma historia. Bobby försvann ur bilen som stod parkerad utanför Bäckebol. Paret har nog, utan att ens tänka på det, när de redogör för sin resa mot Kungälv. De har ju också redogjort för stopp de har gjort. Mm. Typ tanka till exempel. I förhör lämnar de en uppgift som polisen faktiskt kan kontrollera. Den enda uppgiften de kan kontrollera. De ska ha stannat till vid en bensinstation och tankat. Utredarna är här väldigt snabba på bollen och hämtar ut övervakningskamerorna från just den bensinstationen. Mm. På filmen kan utredarna mycket riktigt se hur paret stannat med bilen, gått ut, tankat, men det är en sak utredarna inte ser. Det är Bobby. Han finns inte med på filmen. Bristen på fynd stärker polisens misstankar om att paret vet mer än vad de vill ge sken av. Bilderna från filmen är visserligen otydliga. Fler utredare ombeds att ta del av filmen, men alla gör samma, alltså alla har samma slutsats. Bobby är inte med. Mm. Så var han med? Han kanske låg och sov i baksätet. Mm. Man kan inte heller bevisa att han... Precis. Att han, alltså, man kan varken bevisa att han inte var med, och man kan heller inte bevisa att han var med. Exakt. Det är det här som är problemet. Precis. Men oavsett att de inte kan bevisa att han var med, så är de övertygade att han var inte med. Mm. Och nu i detta skedet så letar polisen efter en kropp. Mm. De letar inte efter en levande, alltså människa. Mm. För att det finns inga tecken på att Bobby är vid liv. Mm. Det enda polisen hittills hade var en del indicier om att mamman och sambon utsatt honom för någonting. Mm. Men de var övertygade att han lever inte. Mm. Precis. Så tiden går och man letar fortfarande efter Bobby, och den 14 februari på Alla hjärtans dag har Bobby varit försvunnen nu i 2 veckor. Åklagaren tillsammans med Jens, som var utredare, fattar beslutet om att anhålla paret. Mm. Väl i arresten, i 2 olika förhörsrum, delges paret att det härmed var skäligen misstänkta för mord. Mm. Och det är den lägre graden av misstanke att vara skäligen misstänkt. Och det förhörs och det nekar fortfarande anklagelserna. Och polisen säger till mamman i förhör att vi vet att du inte har berättat hela sanningen. Att det finns något som du inte berättar för oss. Och då säger förhörsledaren att jag ber dig snällt och tålmodigt att du faktiskt säger vad som har hänt. Mm. Och mamman repeterar: han försvann ur bilen i Bäckebol. Det var mamman säger. Och förhörsledaren svarar: ja, det är det du har sagt först, och det är det vi ifrågasätter, om pojken överhuvudtaget följde med er till Göteborg. För som du säger, det finns inga bevis på att han faktiskt gjorde det. Och i förhör fortsätter paret att neka. Ingen av dem vill kännas vid att det skulle gå till på något annat sätt än vad de faktiskt har sagt. Mm. Och dagen för häktningshandlingarna närmar sig, och Bobby är fortfarande saknad. Och det är oklart om misstankarna kommer att hålla. För att om misstankarna inte håller, då måste man släppa dem ur häktet basically. Och vändpunkten, det var torsdagen den 16 februari. För då hände någonting som chockade polisen. Mm. Och de höll ändå häktesförhandlingen snabbt. Precis, ja. Och det här var dagen innan häktningsförhandlingarna. Det hade blivit eftermiddag och utredaren får ett oväntat samtal, och det är Ninas advokat. Advokaten meddelar förhörsledaren att Nina vill begära ytterligare ett förhör. Och förhörsledaren säger: jag kommer inte fråga så mycket. De kommer till förhöret. För mamman begärde ett till förhör, och då ville förhörsledaren säga: jag kommer inte fråga så mycket, vad vill du berätta? Varsågod, typ så. Och då kommer de till förhöret, och förhörsledaren säger till Nina: ja, men berätta det du vill. Mm. Och då svarar mamman: jag vet inte vart det ska börja. Och man vet att någonting är knas. När någon säger så, alltså, wow. När ett förhör börjar på det sättet. Och då säger förhörsledaren: du kan börja med det du vill berätta.
Och i videon från förhöret ses hur Nina lutar sig framåt. Hon gråter och gömmer ansiktet i en servett. Hon lutar sig framåt så här och gråter ansiktet i en servett. Och börjar nu berätta en helt annan historia. Och den här historien är den som visar sig vara sanningen. Mm. Så Loa, vad var det som faktiskt hände? Hon bryter ihop. Hon berättar att Bobby inte alls försvann från bilen den där dagen på Bäckebols parkeringen. Han var aldrig ens med på resan. Han var på en helt annan plats och hon vill visa vart han finns. Mamman erkänner i förhöret innan häktesförhandlingen att Bobby inte längre är vid liv. De har förvarat hans kropp i flera dagar under hö i ladan ute vid torpet. Sen har de då lastat in honom i bilen och kört så här planlöst runt för att hitta någonstans och dumpa kroppen, alltså längs ostkusten. Under bilfärden hade de så här, ey, det här är så fucking sjukt. Du sitter i en bil med ditt egna kött och blod som ligger död i bagaget och ni ska hitta en plats att dumpa kroppen på. Nej, men vi måste ha med oss matsäck. Det är... mackor och kaffe. Ja, det är en annan what? Idé. Du går alltså in, ställer dig i köket, brer mackor, lägger på ost, lägger kanske dubbelmacka, kokar kaffe när ditt barn ligger dött. I en säck typ. Och ni ska hitta en plats och dumpa ditt eget barn. Nej, alltså så här. Som att de skulle på någon jävla utflykt. Alltså jag blir så jävla fucking lack. Just den gången, jag ber om ursäkt. Just den gången hittar de aldrig en lämplig plats att lägga honom på, så de lägger tillbaka han där i ladan under höet på samma plats som han innan låg. Sedan får de en ny idé. Man bestämmer sig... Ursäkta? Ja, sedan får de en ny idé. Man bestämmer sig, polisen bestämmer sig sedan då att genomföra en så kallad vallning med Nina. Det är ont om tid. Man vill hitta kroppen innan häktesförhandlingen. Så sent på torsdagskvällen ringer polisen till en dykare som jobbar som vakthavande befäl på kustbevakningen. Han får veta att det är bråttom och att ärendet var väldigt, alltså det var väldigt hemligt just att de skulle ut och göra ett dyk. Dagen därpå anlände dykarna och hans tre kollegor väl på plats. Stod där många polisbilar, det kryllade av journalister från de stora mediehusen, typ Expressen, Aftonbladet. Nina då, som blir vallad av polisen, hon redogör till punkt och pricka för hur och vart kroppen dumpats. Hon berättar hur de lagt Bobby i en pulka. Alltså jag undrar vart de hade massäcken. Alltså usch. Och sedan gått längs vägen, alltså en liten så här stig typ närmare vattnet. Tidigare den dagen när de dumpade kroppen så hade paret varit på platsen och förberett genom att så här göra ett isvak, alltså borrat hål i isen. Men ja. Precis, så mamman pekar sen ut den exakta eller ungefärliga platsen. Så här, ja, men ungefär efter att de hade gått längs den här vattenstigen och kommit till den här vattenplätten eller vad man ska säga, där de hade gjort ett hål och pekat ut den platsen. Bara, men ungefär här någonstans var det vi dumpade Bobby. Och hon berättar att hon höll utkik medans Eddie, styrpappan då, dumpade kroppen. Och här har vi lite bilder från den faktiska platsen och i den faktiska utredningen liksom. Det är på en sjö, man har borrat ett hål och man har ett helt gäng arbetare som överser den här dykningen för att leta efter Bobbys kropp. Ja, de har ju precis gjort en... Om du går upp igen, Pablo. De har ju precis, eller de håller nog på att göra... Vi ser att det är ett litet tält där, om vi zoomar in där. Ja, precis där. Ja.
Där har vi ett litet tält och jag tror att det är där de gör kanske isvaken eller vad, det vad vet, du? Nej, jag tror att... Det där ser ut som isvaken här. Ja, jag tror där isvaken, där. Där om där. Ja, men det här tältet vet jag inte. Det är ju fan en fika, ja det är sant. Det där tältet är nog bara liksom material och utrustning som man använder. Mm. Jag vet faktiskt inte. Nej. Men yes, och kustbevakningsdykare. Han och tre kollegor ger sig ut på isen. Det är inte helt säkra på platsen, men i alla fall på ett ungefär. Och dykaren ser att det verkar finnas ett spår av en tidigare öppning i isen. Och då öppnar de ändå ett eget vak, alltså inte exakt samma ställe. Och det är ganska tjockt is. Cirka 20-30 cm tjockt var isen. Här kan vi se om vi går ner lite på bilderna. Där ser vi hur exakt vid isvaket, hur han hoppar in i vattnet. Det är en dykare med orange dräkt. Och en kamera som filmar honom. Och två andra kollegor som typ håller i slangar och sådär. För att liksom hjälpa till i dykningen. Så han dyker ner. Och efter 20-30 minuter i den här dykningen. Så kommer han upp igen. Och bekräftar till sin kollega. Jag har hittat ett paket. Säger han. Och då har man tagit upp ett paket. Här ser vi bilden. Det är basically vad vi ser här. Är en... Första bilden. Ja, till vänster. Vad vi ser är en soppåse som är... Det är det paketet. Ja, som dykaren har kommit upp med nu. Han har hittat ett paket, han dyker upp med det. Det är en soppåse som är... Det är en stor klump i den här soppåsen. Alltså den ser, det ser ut som ett djur nästan som man har så här lindat in. Mm. Och man har lagt mycket tejp runt om den här soppåsen. Väldigt mycket tejp. Det är ju också kablar. Ja. Om du ser det här gula. Ja, precis. Samt sån här spett. Metall. Ja, exakt. Ja. Det vet jag inte vad de ska tillföra. Tyngd. Okej. Okay. Mm. Och de har tajtat till den här påsen riktigt ordentligt. Så den är liksom tajt förpackad påse. Så den ligger, då är det basically Bobbys kropp som ligger inlindad i dessa soppåsar. Hårt tejpad. Och kroppen hade, och påsen hade tejpat så pass hårt att man kunde nästan tydligt se att det var en kropp. Jag ser dock att det ser ut som ett djur eller någonting. Ja, men kunde man inte typ tydligt urskilja att det var alltså just så här huvudet? Jo, det var alltså som så, sägs i utredningen. Vi har svårt att se bilden här, men tydligen så säger dykaren och utredarna att man kunde se att det var ett huvud. Den var så pass tajt tejpad den här påsen att man såg ett huvud och en kropp. Det är kanske, alltså... Nerifrån, alltså Det är vinkel eller någonting sånt. Ljus kan påverka hur bilden ser ut. Men det är i alla fall påsen, det ser man. Och sen ser man i bilden bredvid hur det är typ 7 personer som bär den här påsen och beviset och går iväg med den. Och på Rättsmedicinalverket får man öppna paketet. Och det är lite som så här rysk docka där det är så här paket i paket i paket i paket. Vad heter babushka dockorna? Att det är så här, det var flera lager, precis. Lager på lager. Så man skalar av alltihop och sen häktar man då Nina och Eddie. Och de häktas nu på den högre misstankesgraden för sannolika skäl misstänkta för mordet på den 10-åriga Bobby. Men för de gjorde vallningen... Typ dagen innan va? Häktesvandringen. Ja, exakt dagen innan. Exakt. Tror du att de hade blivit häktade om inte hon hade... Om hon erkände, jag tror de hade häktat dem. Men om hon inte gjorde det? Nej, det tror jag faktiskt inte. Jag tror tyvärr inte det. Men nu blev det så här istället. Och åklagaren säger att en stor mängd indicier är grund till hans beslut om misstankesgraden, att man höjer den nu till sannolika skäl. Och förhören fortsätter. Eddie erkänner att han ljugit om Bobbys försvinnande i förhör och säger att han hjälpt mamman att dumpa kroppen i Lovsjön, men han nekar till att ha dödat Bobby och skyller istället på att det var mamman som gjorde det. Som att det är bättre på något sätt. Du kommer få typ samma straff, eller? Är det inte så? Nej. Du, alltså, som medhjälp, det är inte att vara, det är inte lika hårt som att dömas för mordet. Speciellt på den här tiden. Nu har man ju ändrat. Men när vi gick igenom Ricardo, då fick ju alla samma... Fast alla gjorde inte samma typ av våld. Men där dömdes ingen för mordet. Utan alla dömdes till inblandning. Och de var unga dessutom. Okay. Så det blir en lättare dom. Mm. Än om du döms för mord, klar och tydlig. Då är det starkare. Liksom. Men om du... Alltså du kan ju dömas för medhjälp till mord. Och alltså få ett väldigt hårt straff. Men det beror ju på... Alltså strafflängden beror ju på typ om... Om personen som begår mordet har uppsåt och du vet om uppsåtet, då får du ett hårdare straff. Ja. Alltså, om du goar någon typ.
För då vet du, du har hjälpt någon du som du vet. Du är delaktig i det exakt. Liksom. Eller om du anstiftar mord. Och idag är lagarna inte som de var 2005-2006 som det var på den här tiden. Yes, och vad händer efter erkännandet och alltihop, Loa? Alltså, jag har ju beskrivit det som helvetet på jorden. I förhör berättar Nina att hon och sambon utsatt Bobby för fruktansvärda alltså, grejer i den sista tiden i hans liv. Detaljerna i Ninas redogörelse skulle knäcka även den mest hårdhudade och erfarna utredaren. Nina berättar hur de slagit den unga pojken med vedträn, att Bobby bundits fast vid en stol eller på en stol med silvertejp, hur de har gett han elstötar överallt på hans lilla kropp och även alltså på hans könsorgan. Han är 10 år. Låt mig berätta det här då. Vad mamman säger. Hon säger att en gång så hade liksom ungen Bobby bajsat på sig och då tog de hans underbyxor och tejpade fast dem i hans ansikte. Alltså det var tortyr på en helt vidrig och så här fasansfull nivå. Det var fantasi i den här tortyren. Och mamman berättar att ibland under december månad fick Bobby i snön stå naken och fastbunden ute i hagen. Hon berättar att han brändes på armarna med stearin och att de med hjälp av en tratt tvingade i Bobby sprit. Han är 10 år. What? Precis. Och att mamman berättar och bekräftar då att det här den här fruktansvärda misshandeln skulle ha pågått sedan i mitten på december. Alltså under cirka en månads tid. Så det här var ju i takt med att de blev av med jobbet. De började supa mer. Och då blev de till och med tyvärr mer kreativa i tortyret som de utsatte den här ungen för. Och enligt mamman är det sambon Eddie som varit drivande. Och hon menar att hon bara tittat på och att hon ibland till och med hjälpt till. Och en gång hade båda de förgripit sig på Bobby genom att föra in hans... Jag vet inte ens. De hade fört in hans kön i dammsugarslangen och dammsugit. Och det här är en av gångerna som mamman ska ha medverkat. Så man har tagit en dammsugare och sett, stoppat in den i hans kön. Alltså, fan, nej, de har stoppat in hans kön i dammsugarslangen. Ja, precis. Det är, startat skiten. Alltså. Det är fan vidrigt alltså. Okej, men berätta lite du nu här. Ja, de genomförde ju då en rekonstruktion. Polisen tog med de båda misstänkta till gården gården, det är torp, okej. I syfte att genomföra en rekonstruktion av händelserna. Polismannen som kommer till platsen, han slås av hur vacker omgivningen är. Man ser det, den röda ladan, naturen, miljön, huset, precis. Huset och Sveriges flagga som hänger lite fint så på farstudön. Han berättar att när han väl kom in i huset däremot, alltså det var som att det gick från natt till, eller från dag till natt. Alltså det var helt annorlunda. Bobby måste ha levt i ett helvete i det huset och framför allt hans sista månader vid livet. Huset var så slitet, nedgånget och det var alltså så nära misär man kan komma. Polisen säger att han och hans kollega tänkte att så här, okej, här kan man inte bo. Nej. Det fanns piskor, krokar, massagestavar. Alltså, nästan allting hade en sexuell spegling. Det fanns ingenting som kunde så här, vittna om att det var ett barn som bodde i det här hemmet. Och vi har ju lite bilder, Ali, på hur det ser ut där inne. Nej, precis. Så huset var alltså, tyvärr nästan en svinstia. Och det var ett överflöd av prylar som används för våldsamma sexuella handlingar. Och här har vi en första bild där vi kan se vad som ser ut att vara ett kök. Ja, köksbordet. Precis, köksbordet. Och vi kan se att det står sprit, det står blanddricka som Fanta och Cola, flingor. Alltså det står en burk med fimpar i. Precis, det är en svinstia, basically. Det är jätteäckligt. Det är tallrikar, det är koppar, det är papper och fakturor. Det är jätteovårdat och smutsigt.
som det ser ut. Du ser ju också på golvet där. Så ja. Står det ju typ så här element och typ en lite värmegrejer. Ja, för att ja, de hade ju ingen värme. Och sen där. Är det någon fläck bredvid stolen där. Jag vet inte vad det där är för fläck. Någon sån sketen grej. Alltså det, där, det ser verkligen inte ut som ett ställe man kan bo i. Och här har vi en annan bild. Det här vet vi inte vilket rum det är. Skulle eventuellt kunna vara vardagsrummet. Precis. Och det är en fett ful fåtölj. Alltså hela huset är fult. Tapeterna är vidriga. Det hänger saker och ting från taken. Och rör sticker ut. Och det är element och det är papper och böcker och ved. Och det, alltså det går inte att leva här. Literally det är ett... Det är inte bara trap house, det är ett skithouse. Alltså det är ett shit house basically. Och här har vi en bild på någonting som ser ut att kunna vara sovrum. Ja, det är Eddie och Ninas sovrum det här. Precis, och där har de en gammal så här fyrkantig tv som man hade förut. Och det är en sopsäck, en blå sopsäck. Det är katthus också. Katthus, blå gammal sopsäck där. Det är lite porrbilder bredvid sängen till vänster. Mm. Det är en kikare. Han kikar säkert på sin granne som bor en kilometer därifrån. Och här har vi under här. Och här är under... Bobby. Bobby 10 år. Det här är hans sovrum. I Bobbys sovrum då är det, alltså, det hänger planscher med det alltså, hänger affischer med så här, typ halvnakna kvinnor i Bobbys sovrum. Och sen är det så här, sängen är sketen. Det är äckligt rum typ. Det är inga leksaker alls. Ali, ser det ut som att det är en 10-åring som bor där? Nej, det ser ut som en så här östeuropeisk knegare. Hundare typ. Ja, eller så här, arbetare som typ så här, han arbetar i skift en månad i en gruva och sen typ saknar sitt hem typ så, sin fru och sen har han en affisch så där och sen ska han hem igen. Nej, men det ser väldigt äckligt ut. Alltså det är absolut inte ett ställe någon kan bo på, framförallt inte ett barn med autism. Alltså stackars unge, inte nog med att behöva bo här, all den tortyren han varit utsatt för av den här styrpappan och att mamman deltog i det. Och vilka extrema former den här tortyren tog. Det är, alltså, det är riktigt häpnadsväckande att han, alltså, att en mamma kan acceptera att hennes son står ut med det här. Men alltså så här, när man tänker på det, alltså hans mamma kan inte ha varit funtad som hon ska. Mm. Eller? Mm. Jag har jättesvårt att se det. Sjukt äckligt hemma, så jag förstår inte hur de har klarat av det här. Men har vi någon uppfattning om vad som hände i Bobbys sista timmar vid liv? Kom det fram någonstans i utredningen? Ja, men vi kan ju samtidigt inte så här, vi har inte med säkerhet det klart för oss, men rekonstruktionen, den spelas in då, alltså på kamera, där en polis har sambons roll medan mamman berättar sin version av händelseförloppet. De har en docka som de satte på en stol som skulle föreställa Bobby. De tejpade för dockans ben längs stolens ben, alltså så här. På samma sätt som man gjorde mot Bobby. Och mamman fortsätter att säga: Bobby har inga kläder på sig. Han har kissat på stolsitsen. Bobby säger att han ska... Nej, sambon, alltså Eddie, säger att han ska lukta. Bobby grät och sa att det gjorde ont. Fy fan. Ja. I förhör... Vilken jävla individ, alltså. Ja. Fy fan, mannen. Jag önskar jag kunde göra så mot den här gubbjäveln. Alltså, verkligen. I förhör säger... Eller, i förhör nekar Eddie... fortfarande till att han någonsin ska ha lagt sina händer på Bobby. Såren och skadorna på kroppen ska enligt sambon ha uppkommit när Bobby ramlar från trappan. Alltså så här, bro. Sure, efter allt det där alltså, så ramlar han från trappan. Alltså, eller det var inte bara trappan, det var också så här när mamman hade slagit honom. Okej. Eddie tyckte även att polisen behandlade han orättvist. Det var liksom, stackars mig, jag är redan dömd på förhand. Käften. Och att det var precis som de gjorde förra gången när han blev dömd för V-täkt 6 år tidigare. I förhör säger Eddie till polisen: jag ska säga det rätt ut. Jag vet hur ni jobbar. Ni har fått många kvinnor att säga saker som det inte finns någon sanning i. Han fortsätter sen med att berätta att mammans dåliga relation till sonen var avgörande. Han säger:
hon var så, om jag får säga, jävla trött på Bobby. Hon hade inget som var bra att säga om honom. Det var bara elände på elände, säger han att mamman har sagt. Du vet vilket helvete, eller du vet inte vilket helvete jag har haft genom alla åren. Han ska vara ute och jag orkar inte med den här fan längre. De, säger han att mamman sa. Precis, de menar Eddie, styrpappan, att mamman har uttryckt sig precis så om Bobby. Men polisen förhör ju också Nina, mamman. Mm. Och de kontrollerar liksom om Eddies uppgifter stämmer med mamman. Mm. Och då bekräftar mamman, ja, någon gång kan jag ha sagt att jag var trött på Bobby. Och då har jag också varit arg och kanske uttryckt mig lite hatiskt mot honom. Mm. Och mamman bekräftar även att hon har uttryckt att hon inte har haft ett... Nej, att hon har haft väl. Ja, hon bekräftar att hon har haft ett helvete under alla år och att Bobby varit på henne som en igel hela tiden. Liksom, tänk det var påfrestande. Tänk att en mamma pratar så här om ett barn. Precis. Det är ganska sjukt. Och mamman säger att hon var rädd för sambon och vågade inte stoppa sambon under de liksom... misshandeln som han utförde. Och hon berättar sedan i förhör att hon själv blivit utsatt för övergrepp av sambon, som en gång när han har satt klämmor på hennes fötter och bröstvårtor. Och han har bränt hennes fotsulor med tändare. Som i den här ljudfilen. Ja. Och han har piskat henne med remmar, grenar och skärp. Att han gett henne elstötar och tvingat henne ligga naken i snön och tryckt snö mot hennes underliv. Övergreppen som Nina påstår sig ha blivit utsatt för har inte gått att bevisa och anmälan om det har lagts ner. Speciellt då det inte går att bevisa om hon samtyckt till det eller exakt vad hon samtyckt till och inte samtyckt till. Hon har ju trots allt haft svårt att säga nej. Och det här blir också så här... Samtycke, är det endast med ord eller går det att visa det på andra sätt, liksom kroppsspråk? Det här är en diskutera lite. Det här är en riktig gråzon det här. Alltså jag tror också, du vet, för just hennes fall då, det är svårt att tro ens vad fan hon gillar eller inte. Med tanke på vad fan det är hon håller på med liksom. Bre mackor medan barnet ligger i en påse liksom. Så de ska hitta plats och dumpa kroppen. Ja, det är en annan nivå. Men jag alltså, tror det här med Nej, men alltså så här, alltså jag tror inte, alltså du är bara ett skal, helt ärligt. Du verkar ju helt psykopatisk och så helt bara snälla typ. Men det här med samtycke, jag alltså så här, du märker på ett kroppsspråk att personen vill det här eller inte. Alltså så här, när du är med någon, du märker ju på kroppen om den njuter eller inte. Men jag tror inte han bryr sig om det. Nej. Och jag tror helt ärligt, hon vågar nästan inte ens uttrycka om hon vågar eller vill eller inte. Alltså jag tror till och med hon låter sin kropp utnyttjas. Alltså vare sig hon vill eller inte. Ja, det kan jag faktiskt hålla med. Men jag har ingen aning om. Men trots allt det som hon har gått igenom med den här sambon så erkänner mamman sin kärlek till sambon i förhöret och säger till förhörsledaren: jag har älskat honom och älskar honom fortfarande. Hon säger även att sambon kanske tror att mamman är okej med det som händer henne. Alltså hon säger så här: även om hon själv inte alltid har varit okej med det som händer, så förstår jag att sambon har trott att det är okej. För hon bekräftar någonstans här att hon har haft svårt att tydligt visa vad som är okej och inte. Så mordet... Och då konstaterar man hur mordet gick till, mordet på Bobby. Och då kommer man fram till att Bobby dog i samband med att en av många upprepade misshandel som han gick igenom. Jag kan inte visa det. Det där är en docka. Aha. Men det kan ändå vara svårt. Det är exakta rekonstruktionsvideo. Okej, vilken tur att det var en docka. Ja, det är sant, för att de grävde upp honom. Okej, det är en docka. Så YouTube, det här är en docka. Ja, om ni kollar på oss YouTube och ska granska. Det här är en rekonstruktion av polisen, det är ingen riktig kropp. Och han, innan du fortsätter, han som har väst på sig, det är polisen. Hon som, de fötterna som står bredvid, det är mamman. Fortsätt så kan vi berätta mer om bilderna sen. Precis, och då kommer man fram till att
att Bobby dog i ett av alla de här misshandelssituationerna som han gick med om. Och det var under den sista månaden av hans liv som han varit utsatt för upprepade flera gånger misshandel. Och det sista som har skett Bobby är att han läggs naken ute i snön och blir kraftigt nedkyld. Mm. För han fick ligga där i ett bra tag. Mm. Vi vet inte exakt hur länge. Sambon skyfflade dessutom snö på hans kropp så att det enda som inte täcks är hans huvud. Mm. Och här har vi rekonstruktionsbilder. Och här, om vi går upp då till de första bilderna. Här är ju då polisen som agerar sambon. Han står ju med en snöskyffel och skyfflar på den här dockan. Massa snö. Och mamman står bredvid och bara tittar. Alltså kan du tänka dig att du står och tittar när någon utsätter ditt barn för det här? Mm. Så om vi går ner lite. Här visar också mamman. Det är mamman som sitter på dockan. Hur hon sitter på honom och håller ner och fast honom. I snön. Det är galet. Det är helt sjukt faktiskt. Okej, okay. Men de fortsätter. Och vi har sett bilderna från rekonstruktionen. Och i förhör menar Eddie att det är mamman som egentligen hade bråkat med Bobby och skrikit på honom och sagt någonting i stil med: du ska ut din jävel, du ska ut din jävel. Kastat ut ungen. Och sambon säger att han hjälpte Nina att bära ut Bobby. Och polisen frågar Eddie varför han hjälpte till med det och varför han inte stoppade mamman från att kasta ut Bobby naken i snön. Och sambon svarar: det hade ju blivit ännu värre om jag inte hade hjälpt till. Och polisen säger då: för dig eller? Ja, du tänker ju på sig själv. Nej, det här är papp. Alltså styrpappan, han bara: det hade blivit värre om jag sa nej, låt inte ungen gå ut. Exakt, och då frågar polisen honom så här: men vadå, var du helt maktlös? Och då säger och då fortsätter polisen så här: du var alltså maktlös att du hjälper till att bära ut ett barn i snön för att du inte kan göra någonting annat. Har jag uppfattat detta rätt? Frågar polisen. Och Eddie är tyst en stund och säger sen: jag berättade precis som det är. Så han la inte till någonting. Jo, det gjorde han väl. Nej, men han sa bara: jag har berättat som det var. Så han ville inte berätta något mer. Så här, jag var maktlös. Nej, han sa inget mer. Nej, han ville inte fördjupa sig. Typ. Precis. Och sen så frågar han dock: skulle jag behöva slåss mot mamman eller vad är det du menar? För det hade varit den enda chansen att stoppa henne, svarar Eddie till polisen. Och då svarar polisen: ja, varför slogs du inte med henne? För att undvika att barnet dör. Och Eddie svarar: ja, skulle det bli bättre? Jag försökte prata med Bobby. Och försökte att prata med Bobby så mycket som möjligt. Försökte prata med Bobby? Alltså verkligen? Vad ska han göra? Vi ler och skrattar, men det är inte så här för att vi tycker det är roligt. Det är bara så här. Alltså, det här är surrealistiskt. Så surrealistiskt, så idiotiskt. Alltså, vad är det för jävla hjärnceller? Alltså, det är helt... Vi ler och skrattar för att idiotens lögner är så himla löjliga och tydliga. Det han säger: jag försökte prata med Bobby och mamman ska ha försökt bära ut Bobby, vilket inte, det, man märker ju, det här är inte sant. Det är BS, det är bullshit. Och han säger: jag försökte prata med Bobby, försökte prata med han så mycket som möjligt så att de här situationerna inte skulle uppstå. Så han menar då egentligen att hade Bobby skött sig så hade mamman inte blivit arg på honom. Och då hade han inte behövt... Det är lite den här skyll dig själv... Exakt. Och då hade mamman inte behövt gräva ner honom i snön så som han påstår att mamman har gjort. Precis. Alltså det är så jävla... Jag fattar om han sa, men han hade inte fått utegångsförbud om ni hade lyssnat. Exakt. Men det här... Du gräver ner ungen i snön, vad snackar de? Utan kläder. Det är... det är så jävla vidrigt. Mm. Och versionen... Hur han, nej, det är bara så här, hur han alltså downplayar hela, du vet... Hela grejen. Jag vet inte om det är någon trait för så här psykopati eller alltså, han något kan, sånt. Alltså ingen av dem kan ju vara friska. Men han downplayar situationen i sitt huvud. Ja, men han vill ju inte åka in i fängelse. Han försöker ju skydda sig själv här, liksom. Han har ju inget ansvar, han har inte gjort något fel. Nej, han är oskyldig, mamma. Men, och versionerna går ju alltså isär mellan paret när de beskriver händelseförloppet efter att man har tvingat, för de är överens om att så här, Bobby tvingades ut i snön naken och blev alltså täckt med snö. Enligt Eddie så gick Bobby upp på sitt rum själv och la sig. Men mamman menar istället att en kraftigt nedkyld Bobby inte bara får sitta i en stol. Nej, de tejpar fast han vid en stol
framför kaminen. Så efter att han hade varit i snön, de tog hem han, de tejpade fast han i stolen framför kaminen. Alltså. Han, ja. Kaminen, det är typ en skorsten eller? En kamin, förr i tiden hade man en kamin som lammar i ved och så går det så här rör som värmer upp huset typ. Okej, och det är genom en skorsten alltså, det går upp, röken går upp. Ja, det är en skorsten längst upp på taket. Yes. Så, och jag läste det, vi har inte skrivit med det här, men jag läste ur ett förhör att så här, mamman bara, ah nej men han var så kall. Nähä! Alltså, var han så kall efter att ni har begravt han i snön? Jag mår fucking illa, förlåt men jag mår illa. Alltså det är så fucking äckligt. Tänk att se din son behöva stå ut med det. Alltså vad är det här? Inte du bara se, hon är en del av det. Du gräver ner han, sen kommer du så här, du tvingar han att lukta på sitt piss och har det i ansiktet och lägger han framför en skorsten och alltså bro, varför gör man så här mot barn? För att man förtjänar alltså, att bli behandlad sådär. Alltså vad är man för äcklig alltså människa som har den kapaciteten mot ett stackars barn? Mm. Så hur söt han var, ungen. Och inte nog med det här. Alltså, senare på kvällen så märker de, säger de, att någonting är fel. Enligt sambon så gick han upp som så här världens bästa så här styrfarsa och god natt min älskade son. Men Bobby svarar inte. Och jag tror att det är BS, alltså cap in this bitch. Men han märker då att han, alltså Bobby svarar inte. Så han går då in till Bobby, går till sängen och märker att han är fortfarande väldigt kall. Han ropar då på Nina. Kom! Han börjar köra alltså HLR. När Nina väl kommer in så, alltså hon, ja, hon fattar väl att situationen it's fucked up. Så, och Bobbys mun på något vänster är öppen, så hon typ plockar ut så här en bit apelsinskal ur hans mun. Hur låg den där? Okej. Okay. Och alltså så här, det är hans spyr som ligger i hans mun, men varför har han ett helt apelsinskal i sin magsäck? Mm. Är min fråga. Enligt den rättsmedicinska undersökningen så visar det att den största sannolikheten till Bobbys död är att han har inandat maginnehåll. Så att han har, tänk dig, du är så här, det är ett barn som är så nedkylt han kan inte ens stå upp eller gå. Du lägger han på rygg så här. Och han kan liksom inte, hans motorik fungerar inte för att han är så jävla kall. Och när kroppen är i vissa lägen så gör kroppen allting för att få bort onödiga saker. Antagligen så var alltså att så här smälta det han hade i magsäcken onödigt, så att de tar bort, alltså kroppen tar bort det, vilket gör att han kvävs. Okay. För att han ligger på rygg medvetslös, fast han andas, han lever fortfarande, så att han drunknar / kvävs i sina egna spyor. Oh my god. Och det här kommer ju fram och sen blir det ju en dom. Precis, rättegången hade ägt rum och den 9 maj 2006 var då dagen liksom rättegången ägde rum. Den hölls i Eksjö och det misstänkta slår sig ner lugnt och sansat vid sina försvarare, alltså mamman och styrpappan, eller Eddie. Har du sett videos från när de... Usch. Jag har inte sett det. Och sen så börjar Ninas redogörelse av händelseförloppet och det framstår som det mest sannolika och självupplevda. Det framstår lite mer sanningsenligt. Och när man frågar Ninas advokat om varför hon inte bara lämnade mannen, säger han att hon inte kunde för hon inte vågade. Hon kunde inte heller köra bil, hon saknade körkort, så hon kunde heller inte fly. Huset låg mitt ingenstans. Och att hon var rädd för att hon inte kunde gissa vad sambon kunde ta sig till. Advokaten säger att mamman faktiskt var kär i Eddie. Och att hon trots allt ansåg att han hade bra egenskaper också. Mm-hmm. Och inför flytten till Småland
hade Nina skrivit en lista på för- och nackdelar med Eddie, och det här kom då fram i rättegången. Och då beskriver man, eller mamman, hon hade skrivit att nackdelarna var att Eddie var bestämmande, svartsjuk, arbetsnarkoman, dricker, försöker göra om mig, sjuk fantasi och inte snygg. Det var hennes för- och nackdelar. Eller det var nackdelarna då. Och det finns ingen chans att hon var frisk alltså. Nej, med tanke på vi har ju sett en bild på henne. Hon säger att han inte var särskilt snygg. Vad var fördelarna då? Ja, fördelarna var, det var inte så höga krav den här kvinnan hade. Men fördelarna var att han har bil, han har pengar, han har eget hus, två, inom parentes två stycken. Och så har hon skrivit eget företag, frågetecken, hon vet inte. Sen har hon skrivit har gård. Så och mycket av det här visade sig vara en lögn också från hans sida. Mm-hmm. En rättspsykiatrisk undersökning görs och visar att ingen av dem här varit psykiskt sjuk när brotten har begåtts och kan därför dömas till fängelse. Så de behövde inte ens Kan vi ha en paus och bara en diskussion? Så de behövde inte... Den jävla psykiatriken, alltså. Ge han spark. Det här är inte... Kan människor vara så onda? Hellre fängelse väl, eller? Nej, ja, alltså, jag vet inte. Alltså, de här är ju inte friska, de här behöver vård. Ja. Så jag skulle säga hellre rättspsyk, vilket de inte fick. Alltså rättspsyk, du får inte så här, ja men du får 10 år, eller 5 år, eller 3. Tills du blir frisk. Du är här tills du är klar. Mm. Du kan sitta där i 70 år om det är så. Och du är klar när du anses inte vara en fara för dig själv eller din omgivning. Ja, precis. Och det är liksom läkarna, psykopaterna, jag vill säga. Psykiaterna som bedömer. Precis, och så här, det är inte bara fångvårdare eller plitar som avgör det här, som inte har någon som helst utbildning inom människan och beteendet och psyket och fan hans mormor. Mm. Alltså, om ni hade varit en rättspsykiatrisk läkare, hade ni bara så här, jag hade inte typ Loki ens behöva läsa. Jag hade bara, det här är inga friska människor. Nej, 100%. Av tortyren och av att mamman ändå går med på det. 100%. Samtidigt vet de Bobbys hjärn, alltså... När man har autism, man har en ålder här och sen har man en ålder på papper. Alltså du kan vara 14 år. När du är 14, du är ju oftast ute med grabbarna och kanske tjålan och moppe. Men en 14-åring som har autism kan oftast leka med leksaker och alltså så här, ha sin fantasivärld. 100%. Jo, nej, jag hade dömt dem att vara psykiskt sjuka, helt ärligt. Men de här slapp rättspsyk, de dömdes till fängelse. Och domen blev 10 års fängelse vardera för grovt misshandel, grovt vållande till annans död och grov falsklarm var domarna som de fick. Men vänta, de dömdes inte för mord? Nej, ingen av dem dömdes till mord. Och i domen står det att man med säkerhet inte kan bevisa uppsåt då det inte gått att stryka att paret att paret misshandlat Bobby med syfte att döda. Så man menar så här, vi kan inte bekräfta att man har torterat Bobby med syfte att döda honom, så därför döms de inte till mord, vilket jag ändå anser är sjukt. Och sen säger man också, efter att de torterade honom ute i kylan när man hade grävt ner honom under snön, så bar de trots allt in honom i värmen och försökte rädda honom. Wow. Med hjärt- och lugnräddning är vad man säger. Så därför slapp de mord. Alltså jag får fucking damp. Yes. Vänta, alltså nu vill jag bara ha en diskussion kring det här, Ali. Alltså... Vi kan ta det sen, tänker jag. Men vi går vidare i historien, sen kan vi diskutera generellt, tänker jag. Okej, jag ska bara... Okej, de döms. Bobby har ju inte sin mamma längre. Eller, hon har ju inte han har inte henne. Mm. Den 7 juni 2006 så begravs Bobby i Ödsmåls kyrka som ligger i Stenungsund. Jättevackert. Kyrka. Den var fin, här ser vi den på bild. Jättefin kyrka, vit fasad, orange tak,
fint grönområde runt omkring. Mm. Ja, vet du, innan vi började gräva i det här, jag visste inte att han låg på Ödsmål. Mm. Bobbys stödfamilj, det var ju de som fick arrangera hans begravning. Mm. Och systrarna från stödfamiljen som du berättade om, de var väldigt musikaliska. Så de spelade in instrument på Bobbys begravning. Mm. De spelade också hans favoritsång, Blinka lilla stjärna. Alltså jag... Här har vi då en bild från kyrkan. Mm. Där är Bobbys kista. Gud vad fint de hade gjort det. Jättetragiskt. Verkligen. Att stackan gick bort, men... gick bort, han blev mördad. Ja, för mig, så. Det här är mord. Det är mord. Ja. Men här har vi hans vackra kista, vi har en jättefin bild. Mm, blommorna var fina. Från hans, han gick i skolan här. Så det är så här skolfoto, du vet, när man tar så här ensamma foton. Mm. Jättevackra blommor och massa rosor, ni ser... den här vasen och den andra vasen. Det var tragiskt. Man kan tro att det är en kruka, men det är en vas. Ja. Fostermamma beskriver i intervjun hos Sveriges Radio P3 att det var en väldigt fin och stilla, men också väldigt annorlunda begravning. Och att mamman, det här är det vidrigaste, mamman kom på begravningen, alltså Nina. Mm. Hon var tillåten att vara på begravningen. Brö. Mm. Jag har inte skrivit med det här, men det finns en intervju om begravningen. Där mamman så här, det är så himla sorgligt att behöva begrava sitt barn. Bro, du var med och dumpa kroppen. Du var med och dumpa kroppen. Precis. Hon hade ju då fångvaktare vid varsin sida. Och när hon kom in då i kyrkan, då var alla redan satta. Hon fick komma in sist, sätta sig, och hon fick gå ut sist från kyrkan också. Det hölls en stor rosinsamling utav tidningen Expressen för att hedra Bobby och stödja BRIS. Och det här är det mest magiska jag någonsin alltså läst. De lyckades samla in 29 49 rosor. Och de låg utspridda överallt i kyrkan utanför. Mm. Fatta, alltså så här, 1000 är mycket. Mm. Här har vi 29 049. Det är, här har vi en bild. Ja. Det här är bara en jätteliten del. Mm. Ja, vi var med och bidrog med rosor. Mm. Ja, det gör ont. Det är jättevackert alltihop, men det är så tragiskt att något sånt här vackert sker på bekostnad av ett barns liv. Det här lilla oskyldiga barnets. Precis. Men de... liv och tortyr och ja. Det är tragiskt. Efter det här, med tanke på att det var så här socialtjänsten, det var skola, det var alltså det var vuxna människor i Bobbys skyddsnät som inte typ tog upp de här röda flaggorna. Mm. Var, alltså... Precis, det kom till någonting som kallades Lex Bobby. Och vi har tagit fram lite information om vad Lex Bobby är. Det är det vardagliga namnet på lag 2007-606 om utredningar avseende vissa dödsfall. Mm. Och lagen trädde i kraft år 2008, och den lagen säger att en särskild barnskyddsutredning ska genomföras om ett barn dött på grund av våld eller annat brott och barnet har varit i behov av skydd. Utredarna ska söka efter systemfel i samhällets skyddsnät, och syftet är att lägga fram konkreta förslag på åtgärder som kan förebygga att barn far illa. Mm. Lagen är uppkallad efter den 10-åriga pojken som misshandlat, torterats till döds av sin mamma och styrpappa i det som kallades fallet Bobby. Lex Bobby har av experter bedömts som tandlös och kritiseras hårt. Som exempel kan nämnas att det måste finnas en dom som varit vunnit laga kraft för att Socialstyrelsen, som är ansvarig för utredningen, ska kunna granska ett fall. Per år 2019 mördades fortfarande 6 barn per år i Sverige av en förälder. Så, det här var en statistik jag inte visste.
Ja, inte jag heller. Jag känner inte till den här Lex Bobby-paragrafen heller. Lex den... Bobby visste jag. Det visste inte jag, men den känns, som de säger här, väldigt tandlös. Precis. För det handlar om att man ska gräva efter ett mord har skett. Ja, alltså så här, om det finns ju typ Lex Maria eller Lex ditten och datten, men en Lex lag, du behöver någonting att luta dig mot. Mm. Men det finns inget att luta sig mot. Nej, precis. Här. För att ingen har dömts för mordet. Det finns ingen myndighet som har hållits ansvarig för mordet heller. Mm. Alltså skolan, vi har inte haft med det, men skolan hade fått indikationer på att det står inte rätt till här. Mm. Men de gjorde ingenting. Mm. Skolorna, precis som skolorna ska ha så mycket makt i så här barnens sexuella läggning eller könsidentitet. Skolan ska också kunna ha makt till att så här, bara för att du inte har blåmärken, jag ser på det. Alltså man ser när ett barn är trasigt. Mm. Du ser det i ögonen. Du ska ha den makten. Det är väl den viktigaste makten att ha. Mm. Men alltså 6 barn. Mm. 2019, alltså det har säkert inte sjunkit efter domen, så alltså det här är ju, alltså jag önskar att hon hade gjort det här lite bättre. Måndagen den 3 september 2007 ska en kvinna som dömts för eller till livstid för att ha torterat sin före detta sambo blivit förflyttad emot sin vilja med anledning av att hon ska ha varit bråkig. Den här livstidsdömda kvinnan började omedelbart fråga de andra fångarna, det här var på Hinsan, alltså Hinseberg, de andra fångarna på avdelningen, ja men vem är hon där, varför ser hon så konstig ut? För att alltså Nina, hon är ju alltså ganska nervös av sig, så här, håller sig i bakgrunden. Mm. Och alltså precis som pedofil och grapeistar, de är ju inte accepterade på vanliga fängelser. Mm. Barnmördare i kvinnofängelser. Så hon fick reda på vem det var och var efter det, eller blev efter det väldigt hotfull. Nina ska ha ringt till en anhörig och sagt att det kommit in en ny kvinna på avdelningen som hon trodde ville skada henne. Senare samma dag när Nina var ute och rökte i sällskap med en vakt, då sker en attack. Den livstidsdömde fången kommer ut med en sönderslagen tallrik i handen och börjar alltså hugga. Hon skär upp Nina i ansiktet från mun till öra. Alltså hon gör en joker. Och vet du vad? Du skulle lagt den där. Alltså, vi uppmanar ingen till att absolut göra något inte. Sånt. Fortsätt. Ja, förlåt. Ja. Eika, alltså Nina, misshandlades så pass allvarligt att hon fördes i ambulans till akuten för att det var ett jättestort sår. Och ja, universitetssjukhuset i Örebro tog in henne, de sydde ihop henne och hon vårdades över natten. Och dagen efter fördes hon tillbaka till fängelset. Kvinnan blev ju sen då isolerad, den livstidsdömde. Mm. Och den 20 februari kom domen mot den då 27-åriga kvinnan. Alltså hon är lika gammal som jag är. Mm. I got respect for your ass. Som attackerar henne. Bobbys mamma Nina Eike fick alltså 54 000 kronor i skadestånd på grund av attacken. Inget skadestånd har betalats ut i typ till minne av Bobby eller så här någon organisation och hjälporganisation för barn. Ingenting sånt. Men hon ska få 50 lax. Mm. Och sen frigivs de 2012. Alltså fattar du? Alltså de dömdes 26. Mm. Frigivs 2012. Det är efter att de har avtjänat 2/3 av sina straff på Hinseberg respektive Kumla. Mm. Och då
ja, Nina Eke och Eddie Larsson. Men vad hände sen? Yes, vad gör de idag kan man undra. Då har vi Eddie, han heter någonting helt annat idag. Han flyttade till en camping, till ett campingläger i Mellansverige. Och här ser vi ju hans... hans trailer park lifestyle, trailer park dream. Det gick från en förmögen, så kallad förmögen man. Herrgårdsägare. Och han ska ha försökt förändra sitt utseende och håller sig för sig själv. Men 2013 larmades polisen till centrum i staden där Eddie bodde. Enligt larmet så gick en hotfull och aggressiv man omkring med en kniv. I förhör berättade Eddie att han varit ute och fiskat och därför ska han haft kniven på sig. 2017 så döms Eddie för ringa barnpornografibrott. Bro. Drygt ett år efter att Eddie släpptes ut ur fängelset mottog han bilderna. SMS upptäcktes i samband med en barnporrhärva där en annan misstänkt ska ha skickat bilderna till Eddie. Straffet blev 100 dagsböter om 50 kronor och den 15 december 2023, wow, förra året bara, eller för några månader sedan, då registrerades Eddie Larsson död av Skatteverket. Och sen vidare i talande stund. Instinktiv tanke. 100 dagsböter, det är 5000 spänn. Wow. Och i talande stund, vad gör Eddie just nu? Han brinner i helvetet. Ja, he's dead. Och tacka, alltså, någon högre makt. Han dog, eller? Ja, han dog förra året i december. Men så här, en fråga. Året efter att han kom ut, alltså 2013, fick han alltså barnbilder skickade till sig. 2017 fick han dessa. Nej. Han dömdes 2017. Okay. Men de skickades året efter att han hade kommit ut. Det är därför han hade behövt sitta i... Han skulle sitta han var inte redo för att komma ut. Nej, han var absolut inte redo. Nej, och sen gick han ju runt med en kniv i ett centrum. Och vi alla vet hur han ljuger. Exakt. Precis. Så Nina då, mamman. Hon har också bytt sitt namn och heter någonting helt annat idag. Hon har flyttat till en ort i Västsverige och har inte dömts för något brott ytterligare sen sitt fängelsestraff. Och drygt 10 år efter den fruktansvärda tortyren som leder till Bobbys död, hennes son, så föder hon ett nytt barn i januari 2017. I december samma år beslutar en domstol att barnet, knappt ett år gammal, ska vara fortsatt omhändertaget av socialtjänsten. Och rätten anser bland annat att Ninas kriminella bakgrund kan påverka hennes förmåga att ta hand om barnet. Nej, wow! Nej gumman, du ska inte ha barn. Nej, alltså tvångssterilisera, alltså fucking häxan. Du är sjuk i huvudet, men... Nej, men på riktigt? Men bror, vi kommer bli helt gud. Men du får bipa alla mina dumma ord då. Nej, men alltså jag förstår. Jag förstår. Alltså. Nej, det, såna här, de ska inte ha barn. Alltså, hon ska inte ens gå på den här... jorden. Ja, nej, vilket vidrigt fall det hela. Mamman är helt knas. Jag vet inte hur man kan komma till att hamna i en sån situation och acceptera det där. Pappan, alltså han är ju trasig också, men jag tycker någonstans mamman borde någon gjort någonting. Hon har ju det yttersta. Styrpappan, inte ens alltså, nej, styrpappan. Mamman har ju det yttersta ansvaret. För det är hennes barn. Ja, och sen man pratar om så här, ja, men när man är i abusive relationships det är svårt att ta sig ut. Men snälla klart, någon gräns bör finnas. Och här har man uppenbarligen gått över många, många gränser. Alltså jag tror att är man... Det finns väl en tipping point för alla abusive relationships om man är... Men jag undrar en grej. Vad fick henne att erkänna? Helt plötsligt, hon vände om och bara, jag vill erkänna. Jag vet faktiskt inte. Och det här, alltså de hade kunnat komma undan med typ allting, nästan. Men exakt bara några timmar innan sista förhandlingen inför häktet så bestämde hon sig att erkänna. Vad hände där? Alltså hade vi haft mer subscribers på alltså YouTube, eller inte, vad heter det, sådana medlemmar på YouTube, jag hade kunnat beställa ut förundersökningsmaterialet, men we don't know, för att jag kan inte beställa ut det. Men vad tror du? Vad spekulerar du om? Varför tror vi att hon bara switchar?
För någonting säger ju då, för mig i alla fall, att trots hennes känslolösa liv och hennes oförmåga att känna saker och ting och empati, så var det lite för mycket även för henne, alltså, som fick henne att erkänna. Kanske att så här, för att när du sitter anhållen med din partner, du har ingen aning om vad din partner säger. Hon lever ju idag. Den blekaste. Ja, hon lever idag. Det vore intressant att intervjua henne. Det hade varit jätteintressant, men nej, alltså jag hade inte kunnat vara professionell, nej. Så ni kanske får göra det själva i så fall, men jag vet inte om jag vill, alltså. Nej, jag tror typ inte det. Alltså du kommer typ så här tappa lusten på mänskligheten. Men tycker man synd om mamman någonstans? Nej. Häxa, alltså. Men alltså hon mår ju inte bra. Jag undrar om hon kan. Alltså vet du vad, hon förtjänar inte att må bra. I said it. I don't think so. Tycker du att hon förtjänar att må bra? Det handlar inte om vad hon förtjänar. Det är klart att hon förtjänar straff och allt det här. Utan det handlar om att hon är ju trasig individ. Hon är en trasig individ. Jag är också en trasig individ. Men det är nivåer på trasighet. Det här är en, alltså en förskräcklig nivå. Förstår du? Så någonstans så undrar man hur mycket... Alltså, hon är ju trasig. Jag vet inte vad jag vet. Jag försöker inte ursäkta det. Alltså, det är ju hemskt. Ja, nej, jag tror inte det. Men det är bara, jag vill förstå så här. Undrar om hon är ett offer för sig själv också. Förstår du? Att hon är ett offer för sina problem. Jag undrar verkligen det. Är hon ett offer för sina egna problem och hennes egna brister, så att hon behöver vård liksom? För hon behöver ju vård. Hon har behövt det länge. Vård behöver hon, men hon är fan inget offer. Vet du vad vi borde göra? Ja. Vi borde typ så här hämta typ någon psykolog eller någonting. Ja. Som kan prata om såna här grejer, alltså, som kan förklara. Wow. Någon som gör med. Jag tror det är PTP12 eller någonting. Jag har ingen aning. Vi får be om vi hittar någon sån. Rekommendera någon rättspsykolog. Precis. Om vi hittar någon sån, vi ber dem kolla på det här avsnittet. Nej, P12 heter det inte. Förlåt. Vi ber dem kolla på det här avsnittet och sen så får de typ komma och förklara för oss vilka processer finns det i en hjärna som leder till att man kan bete sig så här. Det vore sjukt intressant att höra. Alltså det har ju kommit ut i efterhand att mamman inte är så, alltså hon är lite lågbegåvad, men inte så pass att hon, alltså hennes hjärna automatiskt sett är likgiltig. Nej, uppenbarligen har hon ju känslor bakom alltihop. Och hon därför verkar så kall om allting. Till och med, alltså hur förhöret gick till och allting. Det var så här. Ja, men hon bara berättade och det var... Hon bara berättade. Ja, det var så här rätt upp och ner. Hon bredde en macka. Och de var där och hon visade hur hon... Alltså det var... Det, jag vet inte. Men vänta. En sak till. Vi beskyller ju mamman jättemycket. Vart fan var pappan? Vart var han? Pappan, det biologiska, har... Biologiska, eller? Ja, biologiska. Det har framgått att han inte alls funnits med i bilden. Jag har dock fått information som jag inte kan bekräfta, alltså genom så här dokument, att han har funnits med i bilden men blivit väldigt pushad åt sidan. Precis, okay. Alltså, så att han var en del av Bobbys liv fram tills flytten, fast lite vid sidan av. Men bro, om min son nu säger att jag exfru whatever, och jag hamnar i den sitsen och hon går och träffar en dömd barnförbrytare och kvinnomisshandlare, bro, jag hade inte tillåtit att min son träffar ungen. Jag tror inte och att även om myndigheterna sa till mig, bro, jag hade vevat mot myndigheterna, jag hade bröstat ett fängelsestraff, jag svär, min personliga, jag hade gjort det. Ja, alltså same. Ja. Hade du tagit barn, de hade säkert åtalat dig. Man ska kidnappa och de ska rekrytera till ISIS. 100%. Och jag hade kommit till säga svärpodden och jag hade berättat hur det faktiskt ligger till. Jag hade berättat hur det faktiskt ligger till och folk hade fått veta hela sanningen. Och jag hade gått in i den här myndigheten och börjat veva mot allt. Du går in i myndigheten högre och vänster ändå. Hade ni bröstad bli åtalat för kidnappning? Om, i den här situationen, om pappan. Ja. Bra fråga. Jättebra. För jag hade. Skriv i kommentarerna. Eventuellt förhindra. Men du fuckar hela tiden. När du ska söka jobb, det står så här att du har kidnappat mitt barn. Jag hade kunnat fucka mitt liv för mitt barn. Jag hade personligen kunnat göra det. Sen vet du vad? Jag hade flyttat till Norge. Mitt brottsregister är clean där. Levt som vanligt. Där har jag inget belastningsregister. Allt är bra. Jobba på ett vanligt jobb. Förstår du? Och jag är en hjälte.
dessutom. Ja. Nej, jag vet inte. Men... Jag hade. Alltså, så här, kan man... Det hade inte ens behövt vara mitt barn. Mm. Alltså, på den nivån. Jo, barn... jag kan inte kidnappa min grannes unge. Det vore lite... Jag ska inte säga något. Nej, jag ska bara... Nej, men alltså, jag menar, om ett barn... Alltså, om du ser och vet att... Att ett barn råkar illa ut 100% du kommer ta barnet därifrån. Vare sig det är ditt barn eller din grannes. Kanske man hade kunnat. För polisen sa ju att så här, ja, men varför slogs du inte mot henne för att jag var så rädd. Men det kanske som farsan vet att man typ vevar och sen tar barnet till kanske SOS eller till polisen och redar ut alltså situationen. Jag tror faktiskt han hade fått alltså i alla fall tillfällig så här vårdnads ungen ja. Ja, den biologiska man menar du. Under processen att man så här, försöker reda ut vad som händer. Precis. 100%. Men han var inte det här är Nej, återigen, vi bara fantiserar just nu. Ja, men det här är återigen inte källor, alltså så här svart på vitt från dokument. Men han var inte en så här hands-on del i Bobbys liv. Utan han var mer en... side character. Ja, alltså som en brydde sig fast ändå inte var närvarande. Men frågan är om han själv också ville ha den positionen eller om han faktiskt kämpade aktivt. Det vet vi inte. Nej, precis. Nej. Men, eller om det kanske var vad jag sa. Vet du, jag, mamman och barn har den här relationen. Ja. Så som skolan såg det som att ja, men det verkar rulla på. Så tror jag han såg det genom samma kikhål eller vad man ska kalla det. Exakt samma lins point of view. Och det var bara liksom det, ja, det var hans verklighet liksom, att han var inte tillräckligt intresserad till att ta reda på vad tragiskt. Som det är jätteorligt. Det är tragiskt. Det är inte bra. Nej, det är fakta. Faktiskt. Så ja, tragiskt fall och ja. Hur mår du efter det här fallet? Alltså jag mådde jättedåligt när jag var med och researchade information och när jag fick höra saker som hade hänt och fantisera, fått upp bilder i huvudet. Och nu när vi går igenom det igen, jag mår dåligt igen, men det är inte på samma sätt som när man satt och hittade info. Då var jag liksom, det var ju liksom mer ensam och du vet, jag satt och skrev och du vet, man var mer Får jag fråga, grät du någon gång under research? Nej, faktiskt inte. Det gjorde jag inte. Det var länge sedan jag grät. Men den låg här kan jag tänka mig. Ja, jag mådde väldigt illa. Alltså, jag mådde skit helt ärligt. Jag mådde väldigt illa och dåligt generellt. Men så, det var Bobby-fallet. Tack för er som tipsade om att vi skulle göra ett avsnitt om det här fallet. Jag kände inte till det här fallet. Fortsätt gärna tipsa oss vilka fler fall ni vill att vi ska göra i True Crime-avsnitten. Vi försöker hålla ett sånt avsnitt i veckan. Så ja, vi har fått in några. Det har ju varit lite stökigt. Jag har ju varit MIA. Ja, men vi gör så, det. Vi levererar i alla fall. Ja, så jajamän. Fortsätt tipsa. Vi har fortfarande några tips i lager. Det var ett fall som var jättestort och mycket information. Hon heter Gypsy Rose, men det var så här, bro, det är för mycket info. Oh my days, hon är fan gravid nu, mannen. Ja, hon lever. Ja, hon har blivit frigiven. Hon är gravid, hon är förlovad. Ja, men jag vet inte om jag orkar det fallet. Alltså, helt ärligt. Inte just nu, för det är så mycket info om det här fallet. Jag har gjort typ 28 dokumentärer på tv och grejer. Netflix och allt möjligt. Det verkar vara mer av så här... Det är ju så här Munchausen by proxies. Vad är det för något? Det är typ, om du är mitt barn... Jag behöver så här uppmärksamhet och sympati. Så när du är ett barn, du har ingenting att säga till om. Så att jag har, alltså jag tror att du är sjuk hela tiden. Jag får dig att fejka till exempel att du inte kan gå. Så du får en rullstol. Att du har cancer, för jag ger mediciner till dig och rakar av ditt hår. Alltså, aha, man får uppmärksamhet. Ja. Wow, det var exakt psycho. Det hennes mamma höll på med Gypsy. Wow. Men vi kan, folk gav oss det som tips, men jag tycker vi får vänta med just det fallet. Ja, det är typ, jätte... Det är mycket, ja. Alltså. Men tipsa gärna om andra fall som ni vill att vi tar upp. Och också tillägga att så här, vi vill ändå kanske raise awareness för ja, just i det här fallet blir det då för, alltså, BRIS och sådana grejer. Det, alltså hör av er om det är... Kan vi kanske länka, alltså i beskrivningen lägga kan länka, ja, jag kan länka det. Jag kan länka det. Ja, BRIS.se annars, det är inte så svårt. Men nej, men vi länkar numret. Och om du är en vuxen, vare sig du har fått, alltså så här, se ett barn vara blåslaget, eller en kvinna eller en man,
Eller om personen ser helt alltså normal ut, men du, man kan se ögonen när någon är trasig. Mm. Ring hellre en gång för mycket än för lite. För här var det ingen som ringde och vi hade behövt att någon ringde, för då kanske Bobby hade levt idag. Mm. Mm. Så. Fint. Bra. Tack Loa för arbetet med det här avsnittet. Du, alltså, tack, det är du som har fucking gjort det mesta i det här. Alltså. Pablo, tack så mycket att du editar och redigerar. Och till alla er som lyssnar, jag hoppas att ni gillade det här avsnittet. Fortsätt lyssna, kommentera vad ni tycker, tänker. Ge oss tips om fler fall. Subscribe på kanalen och bli medlemmar om ni vill. Kosta typ 50 spänn. Det hjälper oss jättemycket att utöka våra resurser. Yes. Så tills nästa gång. Stort tack ska ni ha. Var rädda om varandra och ta hand om er. Ha det fint. Puss, puss. Ja, men fett bra. Jag kan lägga typ...